Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Town tonight was Kiss, sold out at the Palladium. Ernie and Astis from Channel 7, okay? Go right in. Okay, all right, here we are. Backstage at the Palladium. Hello? Now these people are waiting for Kiss to perform. This is another local group. Two of the guys from the group are from Queens, one from Bronx, and the newest member, a guy named Eric Carr, he's from Brooklyn. God afton och välkomna som Bernt säger här nu, så är alla alldeles till sig här nu, för vi ska ha ett runda bordsamtal om den kurdiska räven. Kurdiska räven. Vi ska prata om Stars. Nej, det var han, ja, det var The Fox. Ja. Kissfoxen, Kissräven ska vi prata om. Jag trodde Och vi skulle han var The Hawk från början och så vart han en räv. Och han ska vi prata om och ha ett öppet runda bordsamtal om helt och hållet. Där vi bara slänger ut olika grejer som jag gjorde med Ace Frehley sist. Och det vart ju massvis med olika tokigheter och sånt här. Och ska jag slänga ut en första fråga så att ni alla... Jag har en fråga innan du ställer din fråga. Ja, vad är det då? Hur har vi det egentligen med ordningen här när det gäller våra tröjor? Det finns inte en enda av oss som har en Eric Carr-tröja på sig. Vi är fem personer här. Jag har ingen Eric Carr. Jag hade bara den här Hot in the Shade och den vägrar jag ha på mig riktigt. För jag tittar, han har en riktig Eric Carr-tröja där. Den var snygg. Det där är ju en... Det där är inte en Eric Carr. Ja, det där är Carr, det räknas inte. Fast det där ser ut som kurdiska rävens symbol nästan. Så då vet du det. Är Carr jämt sponsrad utav kurdiska räven? Det kan det vara. Carl Jam som gjorde den där snygga bärsen. Den var ju jäkligt. Precis. Ja, den var så fin att hålla i burken också. Otroligt snygg. Den var alldeles sträv att hålla i. Så det var omöjligt att tappa den. Ja, precis. Ja, den var fin. Det var genomtänkt. Ska jag börja med första öppna frågan här nu då? Hur hanterade Eric Carr pressen med att ersätta den fina, duktiga trummisen Peter Criss som var den första? Vad tror ni hur tror ni han tog pressen när han kom in i Kiss? Ja, men när man lyssnar på intervjuerna så säger till exempel Ace Frehley, jag lyssnade på en intervju som han gjorde på Edge Trunk faktiskt, jag tror det var förra året, och då tyckte han ju att han gjorde ett bra jobb utifrån förutsättningarna, för han kom ju egentligen från coverband och den formen, så att han klarade ju rätt bra. Sen gick han ju på några nitar, alltså han var ju verkar som han var väldigt naiv. Så han berättar, om man läser den här boken av Lent, som har skrivit om när de var på turné i Sydamerika där på Creatures of the Night, så tog han ju med sig brudar hem och blev så förvånad när de ville ha betalt. Okej. Han trodde att de var charmade av att han var den coola trummisen i Kiss. Han förstod inte att det var horor han tog hem. Och sen har han gjort den där, det är ju en klassiker, det där när han blir fotad i badkaret är också roligt. Vad var det för någonting? Ja, han fick ju med sig en journalist upp på hotellrummet och hon sa, men jag kan väl ta några kort på den när jag ligger naken i badkaret. Jag kommer inte att använda dem eller någonting, men bara för skoj skulle. Ja, visst fan. Och så låg han ju där med ett champagneglas och så. Är det Holmstedt som var där? Ja, det skulle kunna vara det. Men det var någon tjej som, han var lite förtjust i Eric Carr. Och sen gick ju bara någon dag, då hamnade han ju i tidningarna. Paul och Jean skakade bara på huvudet. Men hur kunde du gå på det där liksom? Så han var ju väldigt naiv. Men spelmässigt och live och på konserterna så gjorde han ju sitt jobb fullt ut. Och vågade ju tidigt lägga till saker. Lyssna bara på Australien, hur han spelar New York Groove och jämför med Peter Criss, så har han ju börjat lägga till grejer. Så att han gjorde ett bra jobb. Ni kan ju titta på, det finns någon sajt som heter Kiss Online.
Och där har de något reportage om någon skandinavisk snubbe som träffade bandet 1980 och då handlar det bland annat om Eric Carr som var väldigt, väldigt ny och som fattade tycke för flera av sina fans och vissa personer i den dåvarande fanklubben. Fick han tycka för dig också då eller? Ja, det är klart att han fick. Eller var du bara för Vinnie Vincent? Ja, det här var ju innan Vinnie Vincent kom med. Vinnie Vincent Ja, det här var innan Vinnie Vincent. Vilken tur då. Ja, det här är 1980 vi pratar om. Ja, Nej, så att hela den turné, eller hela den skandinaviska turnén så visade han upp en otrolig godhet och om man nu kan säga kärlek, det kan få ta i, men en godhet och närhet till att han var inte säker på ifall fansen skulle tycka om honom eller inte, så att han blev ju så otroligt förvånad över att alla älskade honom för precis den han var, den här hyggliga, schyssta killen. Men jag tror också att det var en av orsakerna till att han ansträngde sig lite mer. Han gick ner i lobbyn, han gick ut i hotellet, han pratade med fans för att han skulle liksom vara säker på att han blev accepterad. En slags bekräftelsenoja kanske. Jag fick ju äran att träffa honom 88 också. Alltså men han var ju likadan fortfarande då, alltså som han var antagligen 80. Han var ju nere och sprang i lobbyn och skulle snacka med allt och alla. Jag satt ju flera timmar med honom i baren och snackade liksom om allt möjligt som inte hade med Kiss att göra. Det kunde vara liksom hur han trivdes där han bodde, eller han frågade hur jag bodde, och det var såna här typer av diskussioner. Väldigt ödmjuk, intresserad av andra människor och lyssna. Sen om det bottnar i en osäkerhet eller inte, det vet vi ju inte, men någonstans så kändes det genuint i varje fall. Så jag är oerhört tacksam att jag hann att träffa honom innan han kilade vidare. För ni pratade väl i flera timmar har jag för mig. Ja, precis. Men var inte han intresserad av groupiesen och sånt då? Nej, han var ju mest förbannad på ett Gene. Varenda tjej som gick förbi där så sa Gene åt honom så här, till tjejerna så här, ja, han vill ligga med dig. Gene ville bara att han skulle ha en hobby så att på turnén. Så det är väl inte något konstigt. Han var omtänksam där. Gene fick ju inte ha sin hobby kvar. Det var ju någon som sa till där att nej, det här passar inte dig. Ja, fast den var väldigt länge kvar, den hobbyn. Tills det kom en kamera som inte var så trevlig och då tog den slut tvärt. Ja, för Gene gjorde... Jaha, nu ser Bernt helt frågande ut. Och... Nej, jag tänker på två olika grejer. Det var den här senaste videon när han älskar med strumpor på och det är ju så oprofessionellt. Och t-shirt. Den hade inte jag tänkt att ta upp alls. Utan jag tänkte lite längre fram. Men alltså, var det någon som sålde den? Den kom ut och de försökte med utpressning, men det var ingenting det var ingen som höjde på ögonbrynen. Nej. Det enda vi fans konstaterade, jaha, han har strumpor på sig och t-shirt när han lajar. Ja. Jag trodde... Hon vägrade bli kysst av honom också. Ja. Jag trodde förstås att du skulle prata om det program som han och hans långtida sambo var med i. Men det är nu inte Gene vi ska prata om. Nej, men han fick utskällningar. Jag kan dra en anekdot med Gene snabbt bara, eftersom jag har sett det här på riktigt. Jag hade en tjej med mig på Sheraton 88. Och jag ber henne då sätta sig knät på Gene för jag ska ta ett foto. Och när hon sätter sig så drar han ut tröjan och tittar rakt ner liksom. Och hon fniss och så tycker Gene då så här, det är roligare om jag sitter i ditt knä. Hon försvann ju under honom i soffan. Man ser henne typ så här mycket på bilden. Ja, men när du säger det där, det är väl det enda som jag kommer ihåg från de här backstage-klippen när de försökte klippa ihop en Exposed 2 på Hard Shade-turnén. De filmar ju timvis med material där och det där har ju läckt sedan dess. Och det är de här riktigt sliskiga mötena mellan Gene Simmons och kvinnliga Kiss-fans. Alltså han tar sig ju verkligen friheter både hit och dit. Fast och det är jävligt... Det känns... Ja. Har du sett den där som Paul står och slickar reporter vid örat?
Ja, jajamensan. Den är ju riktigt... Och det är ju långt vidrig. senare, det är ju på 2000-talet. Ja, men det är ju den är inte bra. rock'n'roll vi pratar Nej, men om. har den där tjejturnén, då får man ju faktiskt se hur det går till. Man tänker, ja, Groupies är jättehärligt. Men det kommer ju någon stackars osäker tjej och så går de in på ett rum och så 5 minuter senare kommer de ut igen. Alltså det finns ju ingen romantik eller någonting sexigt med det här, utan det är ju som maskinellt och lite äckligt och på gränsen på lite övergrepp. Nu förutsätter du massvis med så. Du var inte där inne, du vet inte alls hur kärleksfullt det var. På 5 minuter. Jag vet hur det var. Ja, du vet det. Har du pratat med båda parter i det här Det är fallet? ganska tydligt att... Nej, Så, men det är lite läskigt det där folk i maktställning som går in och utnyttjar fans. Ja, det är riktigt vidrigt, måste jag säga. Det har vi Han var ju pratat. den enda som tydligt gjorde det där. Gjorde Erik Carr det då? Om vi ska komma tillbaks till Erik Carr. Han hade ju den här Carrie Stevens som var och hängde som man fick knapp med, men det var ju lite mer seriöst. Men jag tänkte Johan, har du några sliska historier om Erik Carr att dra? Nej, här, absolut. Jag tänkte vi skulle gå tillbaka till Eric Carr, för nu börjar vi prata om Paul Ja, men det var Stanley. men det var det jag frågade om. Ja, Några nej. sliska historier om Erik Carr. Nej, det har jag inte. Nej, men alltså jag tyckte att Eric Carr, vi fick ju se han i Kids Are People 2. What a cute guy. What a cute guy. What do you think, girls? Is he a fox or what? Think he's a fox? That was a very quick vote of yes, I think. What a welcome there, I think. Eric, how's it feel now to be a member of KISS, which is not only a terrific rock group, but a phenomenon almost? It's great, Michael. It's like a dream come true for me. Really? It What did you is. think the first moment you knew you were going to be with him? I was very positive through the whole thing. You know, I just felt from the very beginning that it was going to happen to me and that it was going to be right. You know, I wish everybody sometime in their life could have an experience like this. It'd be great. I think they shared a little bit of yours. I know. Och då tyckte jag att han gjorde väldigt bra ifrån sig, med tanke på att han var ju en rookie eller färsking i sammanhanget. Och även i Australien så hade de ju presskonferenser där han sa att om ni vill se hur bra bandet är när jag är med, så men kom och titta ikväll. Lite kaxigt, men samtidigt lite ödmjukt också. Så att... Ja, men samtidigt om du jämför honom med Mark St. John 84, då var ju Erik Carr en stjärnbegåvning. Han var en begåvning på det där. Jag tyckte aldrig han gjorde bort sig. Då hade han även tidigare på den här, var det San Remo-festivalen där de vann något pris och Ace Frehley var hemma och var bakfull och så kom de bara som en trio. Nej, han hade stukat foten. Ja, just det. Ja. Just det. Ja. Det vet Nej, men vi alltså, alla. han var ju ganska bra i intervjuer, det får man ju säga. Jo, men jag tycker det, med tanke på att han hade ju inte så mycket erfarenhet att vara i pressen och sånt där, så tyckte han liksom, men han gav liksom ett intryck att han var glad och han var tacksam för att få vara där han var. Och han sa ingenting illa om Peter Criss heller, utan han liksom, men han var tacksam över att han hade fått chansen helt enkelt. Och gjorde det. Sen fick han ju också chansen att säga någonting, för att om du kollar den eran som jag egentligen följde mest, det var ju när Eric Singer joinade där på Revenge-eran, och ganska fort så blev de i alla intervjuer så sa ju Bruce ingenting och Eric Singer sa ju ingenting, utan de satt på sidan. Så det tycker jag var bra att de gav honom lite utrymme. Det var ju viktigt att få in honom och få honom accepterad av fansen. Jag tror att om vi ska titta på ödmjukhet deluxe, så finns det ett möte, jag tror vi har pratat om det här förut, i Wien, Österrike. Just det. Då Gene Simmons och Eric Carr kommer dit, båda med otroligt fina peruker på sig. För det har vi konstaterat att det var fina peruker. Ja. Sprichst du Deutsch? No, ich spreche kein Deutsch, nein. Du sprichst Deutsch? Es hört sich Deutsch an. No, das ist nach Deutsch. I'm a puppet. Ich bin eine Marionette und jemand spricht durch mich. In the tongue. That's right. What's your name? Me? Yes. My name is Eric. Hi. Hi, Eric. Eric, hi. That's me. Eric, hi. Yeah. No, Eric. What? Eric Carr. Yeah. Mm-hmm. Okay. Hey, what? Hey, wait a minute. Are we on? Yes, I think sit we're them. on. Yeah. We're running. Hello. Hello, how are you? I just want to say I'm very happy to be in Vienna. Ich will nur sagen, dass ich froh bin, in Wien zu sein. Is it your first time in Vienna? Ist das Ihr erstes Mal hier in Wien? Never been to Vienna at all, and
And the cake is beautiful. Ja, wir sind das erste Mal hier in Wien. Men den här godheten som Eric utstrålar, så otroligt gott. Och sen så har vi då Seman som bara är tramsig. Och sen försöker då Eric att styra in tramsigheten på godhet. Så den intervjun är jag väldigt, väldigt förtjust i. Den kan jag säga många gånger som helst. Men jag får bara ställa här då en följdfråga där. För jag har också nämligen en följdfråga. En följdfråga här. Kan det vara så att den här godheten var faktiskt en belastning för honom? För att vara med i bandet Kiss? För att du har två starka egon, Gene Simmons och Paul Stanley, fruktansvärt starka egon. Och han är ödmjuk, han blir överkörd. Han får inte vara med så mycket han vill. Nej, men var godheten en belastning? Nej, det tror jag inte. För att alla som jag har pratat med som har träffat han säger att han är ju faktiskt den trevligaste Kiss-medlemmen någonsin. Sen att han hade väl kanske ibland lite dåligt självförtroende. Och att han ville kanske mera, men samtidigt har Bruce sagt att han lärde sig ju ganska fort att det är Paul och Gene som bestämmer och att jag får rätta mig efter. Så här är det. Jag är inte originalmedlem och det var väl lite det problemet Eric Carr hade, att han inte riktigt förstod att han kommer aldrig bli en fullvärdig medlem och att det är Paul och Gene som bestämmer, och han hade väl kanske lite svårt att anpassa sig, men godheten tror jag inte var någon nackdel, för att han är väldigt omtyckt av fansen, att han var men han brydde sig helt enkelt. Han kunde stå ute när det var kallt ute, och var det 50 stycken som ville autograf så skrev han 50 autografer, punkt slut. Då skulle jag nog säga så här, om jag tittar i backspegeln där, att du sa att Bruce Kulick visste sin plats, men han var ju en tillfällig ersättare i början av sin karriär i Kiss. Ja. Innan han satte Mark St. John på bussen, och så fick han komma och göra den här supersuccén på videon som vi har pratat om och recensera. Men medan Eric Carr, han var ju den nya medlemmen som ersatte en väldigt tung kille. Absolut. Och det var ju Peter Criss han ersatte, The Catman, alltså originalkatten. Och han presenterades ju som en fullfjärdig medlem, och Bruce Kulick tror jag att han kom inte in i den här rollen och förstod inte att han var medlem förrän vid Revenge ungefär, tror jag. Vi får inte glömma bort att Eric är den första av medlemmarna som kommer som en ersättare från The Fearsome Foursome. Och jag tror inte att rollerna var inte riktigt klara. Nej. Hur mycket plats skulle han få ta? Och det är en otacksam roll att vara den första som ska ersätta. Oj. Ja. För jag hade också en följd på de här. Alltså, om man tänker efter de här 4 första åren för Eric Carr, var ju ingen dans på rosor. Det var ju bara strul i bandet. Ja. Han kom ju in mitt i. Ja, när det började skitas allting liksom. Då kom han in där. Hej. Jag tror att det är nog ganska otacksamt för honom att komma in i rollen precis när han kommer in. Han har blivit ersatt Peter, och det är säkert vissa som har synpunkter på det. Ja. Och sen så rullar det debaclet igång. Ja, och sen så hoppar Ace av, och så kommer Vin in som inte är rolig att jobba med. Och sen så sparkar de honom, och så kommer Mark in. Det är bara skräp hela vägen fram tills Bruce får platsen i stort sett. Ja. Därför att, det där var ju jag kan tänka mig Bill O'Coin och alla de här, när de presenterar för Eric Carr att du kommer till världens största band. Hårdrocksband, vi är riktigt stora, vi ska göra allt det där, och så blir det så där. Det måste vara tufft så fan. Ja, det var inte bara medlemsbyten, det var ju mycket som hände. Bill O'Coin fick ju sparken där 82, Neil Bogart gick bort, och man hade bråk med Casablanca, och men det var ju liksom massa grejer, men så att han måste ju ha tänkt ibland, vad fan har jag hamnat? Och sen får du inte glömma mitt i det hela, man spelar in The Elder. Ja. The Elder var ju konstigt, det tyckte ju Eric Carr. Men han vidhöll ju alltid att Creatures of the Night var hans favoritskiva med Kiss. Så han fick ju ganska snabbt komma in på det spår han ville. Så att det tycker jag ändå var härligt.
Att han fick spela Ja, men in det var en väl tvunget bra att komma skiva. snabbt. Och trummorna var sådär upfront i mixen och allting, så att det var kul. Men med tanke på det, jag tänkte på Johan här. Var det inte så att någon av äldrelåtarna har inte Erik spelat på? Ja. Det är ju Schwarzberg på Det är någon väl låt. I och Precis. är Escape from the Island. Men är inte det också inte lite den. taskigt? Ja. Första skivan han ska vara med på, så dissar de honom. Ja, nej, men samtidigt jättekonstigt, för det hände ju sen också. Det hände ju på Under the Gun på Animalize. Men det kan ju ha varit att han inte var, att han kanske jobbade med Gene, för de hade ju separata studios. Det hände på Revenge också. På Revenge, jag tror det Take It Fast Off. på det äldre tror jag inte att det var så. Nej, jag vet inte varför han inte fick spela på de låtarna. Var det för att Bob Ezrin hade ju sin favoritstudiomusikant, och det var den här killen, vad han nu heter, Schwarzenberg. Samtidigt har ju Bob Ezrin sagt att Eric han tyckte att han var ju en väldigt talangfull trummis och han var väldigt lättsam att ha att göra med i studion. Men Bob... vi vet inte varför han inte fick spela. Ska man killgissa, så känns det som Bob Ezrin som en som överanalyserar allting och vill göra om. Och då tänker jag att han sitter och lyssnar, så är han inte nöjd med några hi-hats här och någon trumvirvel där. Så tänker jag, nu vill jag göra om där. Ja, men jag kan alltid ringa Erland, det går fort. Ja, men så kan det ju vara. Jag tror att det är en sån där snabblösning. Absolut. Slå lite här nu. Ja. Jo, fast det är inte så snäll ingång i bandet. Nej, med tanke på att det är hans första platta som han... Ja, det jag menar. Nu är bandet ett kollektiv, du måste tänka på det. Och det var bandet först, inte individerna. Om det inte är Gene och Paul, för det är en helt annan sak. Släpp in Bernt nu, för annars så kommer han bara skrika där snart. Oj. Och då blir det inte roligt. Nej, men det som ni pratar om nu, vi måste se det här både i sitt tidsperspektiv. Då var det som så, precis som Marco är inne på, att Kiss var ett band, det var ett kollektiv. Och det var Kiss som spelade in skivorna. I efterhand så har vi konstaterat att det kanske inte gick till så där riktigt. Nej, och det gäller väldigt mycket. Det gäller även den här fanclubstiden som vi har pratat om i min hybris-podd, vlogg. Att det handlar helt enkelt om att det är så mycket som inte vi visste då som har kommit fram långt senare. Och just när det gäller skivorna så har vi insett när det började krackelera att det kan för vara som så att inte Ace var med på de här låtarna. Eller det kan för vara som så att Ace var inte med på en skiva överhuvudtaget. Och Peter var med från början, men sen fick han, ni fattar ungefär. Ja. Och det är det här som jag kan tycka är lite läskigt när man som väldigt ung och nästan hade barnperspektiv på det här tänker att men det här är ju schyssta grabbar, det är ett kollektiv, de gör det tillsammans och sen bara nej, för det är producenten. Men de är ju schyssta, det är bara att alla får ju lite problem i familjen. Ja. Det är sånt som händer. Men Johan, på Creature spelar väl Erik på alla låtarna, va? Ja. Det går nog inte med tanke på trumstilen. Så har jag inte hört någonting annat att någon annan skulle ha. Det finns ju en version i Creature-stuk på Partners in Crime som Kiss la med som en B-sida på någon maxi-singel för några år sedan. Som låter totalt annorlunda än Partners in Crime från The Killers. Det är alltså Creature-trummorna på den här. Oj. Och jag vet inte varför de la med den på den plattan, om det var ett misstag eller någonting. Jag vet inte. Många remixade versioner på Killers-låtarna de känns lite udda och inte med på amerikanska släpp. Så då använder de den ofta och stoppar in dem. Första gången den där Killers, eller vad heter den där vad heter den där skivan när de stod och så hade de ögonbindlar och så var det skotthål på dem. Den där promotion-skivan. Last Lick. Det var ju som första gången man hörde en riktigt annorlunda version av Partners in Crime. Men det är inte den jag syftar på heller. Den här låter som den är tagen direkt från Creatures-inspelningen. Det är exakt de här bombastiska trummorna. Ja. Har du dyra hörlurar, Roger? Nej. Som behöver sådana här bombastiska trummor. Det behöver du inte ha, för det är bara att lyssna högtalare så hör du direkt att det här är från Creatures. Du hör det direkt.
Jag bara tänkte, för det lät så djup analys där. Det var bara det. Det var inte för att vara elak, jag bara konstaterade här. Ja. Men den var väl tilltänkt också till Creatures, att man gjorde väl om. Vad är det för maxisingel du pratar om nu? Jag kommer inte ihåg, är det någon I was made for loving Ja, you? jag tror det Från Alive 3 eller sånt där. Där finns den. Jaha, och så finns den på baksidan på den. Ja, alltså det är inte baksida, det är ju samma sida. Men på CD. Ja, på CD. Ja, det är en CD, okej. Jag tror det var en vinyl, okej. På CD är det sällan man vänder på dem. Nu ska ni inte vara sådana, jag trodde det var en vinyl för Nej då. Jag har lagt in den i Creatures-mappen liksom, med Creatures-låtarna, så den ligger där också. Samma här, därför att det är det trumljudet. Ja, det är det. Vad är det här för mappar ni har? Ja. Det är mappar vi har på datorn. På illegala ljudfiler, nej. Fast bara för att, men vänta, pojkar. Bara för att ni stoppar en låt i en mapp på er hårddisk där det står Creatures of the Night, betyder det inte att den hör ihop. Jo, men ni anser att den hör ihop. De har analyserat fram det. Vi accepterar det att i deras värld är det så. Det är exakt samma trumljud som på Creatures-plattan. Ja. Men ni får skicka ljudfilen till Bernt, så gör Bernt en djupanalys i sina dyra 10 000 kronors lurar, och så återkommer han till er. Får jag gå vidare på det här då? Jaha, är det nästa ämne nu då? Ja, då tänkte jag fråga så här. Varför spelade Eric Carr aldrig en enda låt från Hotter than Hell? Det är en bra fråga. Live. Det är en bra fråga. Har han aldrig spelat en enda? Nej. Det närmaste han har kommit är när de spelar Rock'n'Roll All Night och Gene sjunger Let Me Go Rock'n'Roll-texten till den. Ja, just det. Det är det närmaste han har kommit. Är det här möjligtvis som så att vad vi pratar om, det är en tid när Kiss kände att den sminkade tiden, den vill vi inte röra? Nej. Jo, men det är ju sant. Det är ju det sant det Bernt säger nu. Jo, fast när Eric Singer kom in, då hoppar de in med Hotter than Hell och Parasite direkt. Ja, men herregud. Ja, men det är en helt annan tid. Nu har du inte lyssnat på Bootleg Crazy här med Johan Wallin. Ja, jag visste. Han säger där att de blir nostalgiband 88 och sen blir de supernostalgiska 89-90. Ja, men varför kör de inte Hotter than Hell då? Den passade inte in där i setlistan. Det var ju syntar och grejer och laserstrålar och sånt där. Ja, men No kunde man stoppa in. Ja, den är bra. Fast nu byter vi ämne. No var bra, så någon. Jag säger inga namn här. Ja, men är det inte ganska konstigt att han inte har spelat en enda låt? Ja, jag har aldrig tänkt på det, men jag håller med dig. Det är konstigt. Vilka andra plattor var det som han inte fick? Parasite borde han ju ha spelat. Nej. Det närmaste är, som jag sa, Rock'n'Roll All Night med fel text, Baby Let Me Go Rock'n'Roll. Ja. Ligger du hemma så här ovetande du ska sova så här, varför har Eric Carr aldrig spelat? Vilka jävla analyser du gör ibland, Roger. Men då går... Ja, det är tacksamt att du har... Tack Roger för att du men det är faktiskt sant att han spelade faktiskt inte en enda låt från Hotter than Hell-plattan. Ja, det var intressant. Frågan är om... man säger ju att Peter Criss hade ju ett visst sväng, men är Hotter than Hell-skivan så jäkla svängig på trummorna egentligen? Nej. Så det kan ju inte ha... Nej, men Parasite hade han kunnat spela gott och väl. Ja, jag tror det var en slump, men det var inte... Det måste vara en slump. Jag tror som Bernt så att det var 80-talet som gällde. Ja. Jag tror och sen började det bli lite nostalgi och då tog man tillbaka de här gamla klassikerna först. Jo, men då var Eric Carr med fortfarande också. Men du får tänka, Roger, du måste tänka så här, om du kollar på Animalize Live Uncensored, hur många sminkade låtar spelar de egentligen? Det är inte läge att ta in någon halvobskyr låt från Hotter than Hell. Nej, men jag tänker på efter april 88 när de är i Japan, när de lägger om taktiken helt. Där så borde det ha kommit in någonting. Ja, men det har ju ingen storslagen låt egentligen. Parasite hade ju funkat. Ja, den hade ju funkat. Den hade ju blivit jävligt cool. Men jag tror inte de tänkte på att den skulle låta så jävla cool. Men då har du inte lyssnat vad Paul säger i sin senaste intervju som han gjorde för ett tag sedan. Om det här med låtvalet. Att det finns alltid de här superfansen som vill höra Ladies in Waiting när resten inte förstår ett skit vad det är för någonting. Det kommer aldrig bli så. Det var lite som Watching You på reunion-turnén. Det var skitmånga bara, vad fan är det här för jävla låt? Ja, för att han sa en rolig, vi spelar inte för de som åker och förföljer oss.
Så tyvärr, de som förföljer bandet, ni får stå ut med den setlisten som Men är. vad har det med Hot Run Hell-plattan att göra? Ingenting. Nej, men det är hans sätt att analysera vilka låtar som kommer En med. kombination mellan vad Bernt säger att de höll sig borta från 70-talsmaterialet och att det fanns ingen outstanding hit, ingen staple på Hot Run Hell. Jag tror Eller så kan jag, Du vinner ändå, Roger, som du har konstaterat att det inte fanns någon. Eller så kan ju vara en ren förklaring också att Eric Singer, när han kom in, att jag vet att han gillar ju tidiga Kiss, att han approachat till Paul och Gene att kan vi inte köra de här låtarna och så... För att, det känns... Så kan det vara. Det känns som ni är 4 mot 1 här just nu. Nej, inte alls. Vi älskar dig, Roger. Nej, men det kan ju vara så enkelt att Eric Singer, att han liksom sa till... Han gjorde ju så. Att han gav ju förslag, det vet vi. Och det vet jag. Jag vet att Eric Singer gillar ju gamla Kiss. Så det kan ju vara att han kom in liksom, men varför kör vi inte de här låtarna? Och så Paul och Gene, eller framförallt Gene, vad är det för låt? Och då kan det ha gått en väldigt lång tid. Absolut. Fast nu ska det inte vara elak mot Gene, för att Gene gjorde någonting otroligt i Göteborg. När Alex Bergdahl frågar, kan ni spela Sunday Driver? Som blev Let Me Know. Ja. Och då är det Gene som hoppar på den där och trallar på. Medan Paul säger, det var det. Och så spelar han lite. Och så säger Gene, jag kan låten. Och så kör de den, och den spelade jag in. Fy fan vad bra den är. Den är intro på vår poddar. Det är introt där. Ja, den är bra. Tänk vad mycket stimpengar Gene skulle kunna tjäna på som vi var rika och förmögna, Marco. För varje gång så hur många... Han tjänar tillräckligt här. Nej, men jag har sagt det han får ju pengar, för de sätter ju copyright att det är de som äger, så Polygram tar pengar för det varenda gång. Jag säger bara som så här, Gene Simmons, småkakor, du och jag, anytime, jag bjuder. Jag vet ju alla som har lyssnat på den här Eric Carr-skivan som kom på senare år, Rockology, att han hade ju en vilja att göra låtar och sjunga låtar, och han skrev mycket låtar. Vilken av alla Eric Carr-låtar som
inte kom med på en Kiss-platta skulle ni vilja sett på en platta? Och på vilken platta skulle den ha passat bäst? Oj. Det är Roger får börja där när han säger oj. Ja. Roger får börja, det var bra det. Jag passar den till Marco. Du passar till Marco. Nej, jag ska bara hitta... ta du. Jag kommer inte ihåg om det vad heter den då? Eyes of Love. Eyes of Love. Ja, den heter så. Somebody's Waiting. Ja, det är två låtar. Jag tror att någon av de där två var tilltänkte Crazy Nights och den var ratad på grund av att det skulle bli 2 ballader på Crazy Night. Ja, Somebody's Waiting var i... Ja, det är det va? Ja. Det är ju inte ett svar på frågan, utan frågan är ju vilken av de här låtarna skulle du vilja ha på skiva och vilken skiva? Ja, men om vi tar bort Reason to Live så hade den passat in där. Absolut. Ska jag byta ut den mot Reason Live mot den där? Ja. Låt då. Somebody's Waiting är det han tänker på. Vilken var det utav alla de där? Det var balladen på den där Rockology. Nu är det Marcos tur, varsågod. Var det ballad? Den var ingen bra va? Jo då, halvbra. Vi tyckte det var halvbra. Jag skulle nog kunna säga att de låtar som jag fastnade, det var väl Eyes of Love som jag tyckte om och Can You Feel It. Vet du någon platta där de ska passa in? Ja, det är ju rätt så enkelt vad de skulle ha passat in. Det är ju bara att titta på den här skivan Hot in the Shade. Det är ju bara att ta bort och kasta någon av de här skitlåtarna som finns där som är fruktansvärt dåliga. Eller så hade man pressat in, eller så hade man beställt... Nej, det får vi inte säga för Johan Wallin gillar Betrayed här. Jag gillar också Betrayed. Den är med i Asbury Park 1990. Och jag kan säga att det finns ju låtar den kan ju ta bort den här jävla... Vad heter den? Cadillac Dreams. Fy fan vad dålig. Eller den här låten Rise to It. Fy fan vad dålig låt. Du gillar den bara för att videon är häftig. Låten är... Har du sjungit någon gång till? Kan du låten Rise to It? Ja, I'm gonna rise to it. Och hur ofta lyssnar du på den? Varje dag. Nej, men du ljuger nu. Du ljuger. Men jag hör Marco, men då går vi över till Johan här som verkar gilla alla låtar på Hot in the Shade. Ja. Vilken Eric Carr-låt ska du plocka och vilken skiva ska du stoppa in den på? Och ska du byta ut den mot någon? Tiara skulle jag ta. Och så skulle jag ta den på... För att se när fasiken är den skriven. Vilken låt var Tiara nu? Det var den här med den här Amiga-bakgrunden. Ja, det här spelet, just det. Ja, men den skulle väl passa på Hot in the Shade, tycker jag. Ja, kanske det. Ja, för det vad skulle den göra där egentligen? Ja, men, nej, men jag tror att tänk bättre än någon av de andra i alla fall. Alltså, tänk dig höra den live. Det är ju nästan så att man... Nej, tack. Jo då. Nej, men annars så... Ja, det är toapaus i sådana fall. Nej, okay, det är... nej. Okej. Fan, jag får inte säga någonting. Nej, Tyst. Nej, Tiara gillar jag faktiskt. Jag tycker att... Ja, men Tiara, det är lite olika bud. Det var trevligt. Då har vi en kvar och det är Bernt Månsson som har gått och hämtat någonting spännande. Han har hämtat boxen också. Ja, så vi inte jävlar. Det var. Får vi se? Alltså, det är fel box. Får vi se ögonen blinka nu? Eller jag har inte laddat den. Man kan bara ladda den 500 gånger. Jag spar det. Det är ju ljust här i våran studio. Men det jag hade gjort, jag hade till att börja med sett till att Unmasked skulle få en ny låt. Eller ny. Vi skulle byta ut den Shandy som finns mot Eric Carrs Shandy. Nej. Jo, det hade jag gjort. Av den enkla anledningen att då fick ju folk gå och köpa en till sån här. Du tänkte så? Med Eric Carr på. Det är precis så man har gjort på andra plattor. Det har varit Double Platinum. Det har varit den här som man inte kan uttala, där det också finns andra versioner. Och sen så hade jag självklart tagit en liten låt som heter så mycket som... Är ni beredda? Ja, det är ni. Dog. Vad fan tog den vägen här nu? Nightmare. All Hell's Breaking Loose. Jaha. Hans version hade jag satt från den här plattan på den riktiga plattan. Just det, han har ju varit med och larvat sig. Intressant. Ja, egentligen är det ju det där en cover som är gjord 20 år senare med någon annan. Ja. Petitesser. Nu frågade ni och ni fick svaret. Du vill ha
Du ville ha han på sång alltså. Eric Carr på sång på sin egen låt. Det är ju bra grej. Nej, men jag tycker Eyes of Love är en jättebra låt som han gjorde. Och då ska jag peta en låt från Harmony Shade. Och Cadillac Dream som Michael Rovinen sa. Den ska jag kunna ta bort. Skitbra. Ja, instämmer. Eller så ska jag bara byta ut Little Caesar mot Eyes of Love som en betydligt starkare låt. Så Eric Carr får en sång där. På en bra låt. Ja. Då är det. Då är det... Ja, så är det. Då är det någon av er. Ja, så är det. Men Little Caesar, ja, okej, ja. Det kan, Vad hette den från början, när någon ska komma ihåg det? Jaha, har den haft ett annat namn? Ain't particular, eller vad heter den? Ain't it particular, eller inte. Peculiar, tror jag. Ain't it peculiar. Peculiar var det nog. Ja. Mm. Ska vi prata om hans sminkning då? Ja, det är bra. Ja, vi pratar om utvecklingen till räven. Om jag säger så här, den sminkningen han hade på slutet och speciellt på Creatures där, den är ju jävligt bra faktiskt. Det är den enda karaktären de har lyckats med. Vingmutten Vinny, det lyckades de inte med att göra en sån här vingmutter i ansiktet på honom. Men vänta, det är ju den som är på den här plattan. Ja, det är den lyckades de väldigt bra. Fast jag gillar den han har på Palladium bättre. Oj, för fan. Det är väl det här lite silvriga runt det svarta. Ja, nej, men då blir det så överarbetat. Nej, jag tycker det var tufft. Nej. Tyckte också det såg mycket bättre ut. Ja. Det röda han hade på en mask då, var det coolt? Ja, men det var lite naket efter, tyckte jag. Ja. Jag tycker det var streamlined. Okej. Eller så kanske han tyckte att det var jobbigt att göra det. Så att han övergav det. Men, jag röstar på Creatures i alla fall. Den sminkningen, den är brutal och han ser häftig ut. Men hur skulle han ställt det till om de hade bara låtit honom ha cat makeup? Visst är det här en bra fråga. Nu när du frågar det så hade jag hade nog inte, när jag var ung så hade jag inte reagerat på det överhuvudtaget. Jag hade väl ojat mig lite och sen hade jag skitit i det. Accepterat det. Men det här var ju aldrig på tapeten. Nej, men det slutar nu, Bernt. Du ska alltid vara så här tråkig. Nu är det på tapeten, nu är det en if. Hur hade du reagerat? Du hade tyckt att det var jättebra också. För 45 år sedan så hade jag inte velat haft en till Peter Criss. Utan det är klart att... Nej, nu tror jag att du ljuger. Nej, för man var väldigt noga med att säga från allra första början att sminkningen är en förlängning utav personen bakom sminket. Det är liksom en helhet som det blir. Ska du då ta en liten pöjk från New Jersey och göra om honom till en katt? Varför hade du inte en så här plakat då på End of the Road? Sminket ska vara en förlängning av personligheten och så står du där så här. Jag hade aldrig fått ta in den. Nej, det hade du inte. Du kan ju stått utanför arenan och haft den också i sådana fall. Så att, allvarligt, tror du att du hade varit så negativ? Ja, men det hade varit så fel. Ja, men om de hade bara gjort det som han säger, Daniel. De hade bara gjort det. Hade ifrågasatt, du älskade ju Kiss, jag älskade Kiss. Vi hade accepterat och svalt det. Aldrig ifrågasatt det någonsin. Vi har aldrig ifrågasatt vingmutten. Ifall du hade gett honom Ace Frehley smink. Ja, vi hade inte ifrågasatt honom. Stod du där och pekade finger till Vinny när han stod på scen? 83, på Lick It Up. Ja. Nej, det gjorde du inte. Han pekar det går myter om att folk gjorde det. Bullshit. Jag tror inte ett skit på det där längre. Vad jag kommer ihåg så var det ingen som var... Det var väl lite muttrande. Så, han var bättre. Ja, och... Så att det... Fast samtidigt så, men en annan var ju liksom med när det där hände. Inte just framförallt när Eric Carr, men när Vinnie Vincent kom med, så minns ju jag liksom av alla som lyssnade på Kiss i min omkrets att det var ju ingen som sa någonting, utan det var ju mer att jaha, men vad spännande, det är en ny karaktär, jaha, och så liksom, ja men Kiss är fortfarande bra. Det var liksom ingen som diskuterade att ja men Vinnie Vincent hade ersatt Ace Frehley, och man tänkte liksom, ja men vad kul att Kiss fortsätter. Så det menar som att de här nya karaktärerna var som ett
tillskott, en nytändning och lite spännande när de kom. Då var det spännande. Ja, det var ju liksom ingen som ifrågasatte Nej, att ingenting. varför har Vinnie Vincent en egen sminkning? Varför ser inte han ut som Ace Frehley? Utan det var väl mer att folk tyckte att okej, vi accepterar att Ace har lämnat. Nu kommer en ny gitarrist. Men förstörde inte Kiss sitt bolag lite genom att sabba karaktärerna? Ja, det säger vad man inte Hur menar du med ordet sabba karaktärerna? Du menar att de ska ha behållit samma? Ja, att de hade kört vidare på originalkaraktärerna. Men kan det vara så då att på den tiden när det här var aktuellt så ägde Ace den? Och Peter ägde den? Ja, det gjorde de. Då var det ju pannkaka på den. Ja, det gjorde de. Det var väl inte förrän 87, va? De köpte ut Peter Criss. Ja. Och sen 95 var det väl när Ace hade gått i konkurs som man köpte upp rättigheterna. Och han fick... Ska du skriva återföreningskontraktet så har du inget smink längre? Nej, lite grann så. Ja. För om du ser det där Kiss My Ass-skivan som kom 94, då var de ju tvungna att ändra Ja, Ace precis. smink. Men det är konstigt för de ägde ju Peter Criss sminkning då. Ja, men jag tror att de har Peter Criss sminkning Peter på Criss den. är med där. Men det är Ace Frehley sminkning har de gjort någon annan variant på. Ja, det är den här Lone Ranger-masken. Ja, det är väl någon variant på det. Det är väl Ace smink de inte ägde just då. För det var väl 95 det när han gick. Nej, men då stämmer det som du sa, 95, 87. Så att det kan ju vara därför vi har nya karaktärer. Ja, absolut. Det kan vara anledningen. Får vi nu backa lite grann här? Då kommer Magister Ben. Ja, Ace Frehley. Och han som har hävdat att han har bara lisat ut. Det där är skitsnack. Det där är skitsnack. Ja, men vet vi det? För han hävdade det in i det sista. Varför har Tommy Ace sminkning på sig? Därför att det finns Patentverket i USA, finns det gå in och titta på vem som äger sminkningarna på Kiss. Och då står det är ju lite roligt, då kan man ju säga att Vinnie Vincent köpte Eric Carrs sminkning ganska snabbt. Precis. Och Paul och Gene äger Ace Frehleys sminkning. Så att det där är bara någonting som Ace Frehley marknadsför att liksom få sympatier och... För att det där är offentliga handlingar som går in och det går att gå och titta på. Ja, det är bara Bernt som skulle vilja äga Vingmuttern sminkning. Ingen annan som vill ha så här Vingmuttern, alla skisser framför Vingmuttern. Marco, tror du att jag sitter i min ensamhet här och provsminkar mig till Vinnie för att se hur... Det skulle inte förvåna mig att du gör det ibland. Nu tycker jag synd om mig själv. Fram med guldpennan där och så kladdar du dit en Vingmuttern. Nej, så att det där med sminkningar, det är nog, som vi själva har sagt här, det är nog en kontraktsfråga från början att man är tvungen att hitta på. Hade det tillhört bandet så kanske man aldrig hade gjort det. Men då är det ganska intressant aspekt när Vinnie Vincent, var det när han var i Sverige på convention-grejen, så hade han ju fått ett samtal av Gene Simmons att han fick ju inte sminka sig som Vinnie Vincent. Frågade om Kiss hade tagit över rättigheterna då ifrån Eric Carr, att han fick ju inte använda sin sminkning. Ja, det kommer jag ihåg att det var ett jävla tjabbel av det där. Men nu var han ju så pass fräck så att han berättade ju det här också för Simmons och gänget. Att nu är jag i Europa på en promotion-turné. Jag sminkar mig som The Unk. Hur fick Gene reda på det här? Ja, säg det. Därför att ringde in. Hörru du, Vinnie sminka sig. Ja, då jäveln. Det är bara Kihlberg som kan veta det där hemligheten. Vad hände där? När var det här? Var det 95 eller? 96. Det här är innan. 96. Och det här är innan alla har internet. Och det var då han fick det här Stockholmssyndromshandeln. Där han tappade allt gitarrspel och sen har han letat efter den ända sedan dess. Jag brukar kalla det för Stockholmssyndromet när det gäller Vinnie Vincent. Sen dess har det bara blivit lite shredding och grejer. Och jag tror ju även med Eric Carrs sminkning så tror jag att Loretta, Eric Carrs syster, har fått tillstånd av Kiss och använda hans sminkning när de har släppt de här skivorna. Därför att Kiss känner väl också att jo men absolut, visst ska väl hon få in några kronor också och hylla sin bror.
Men jag tror att Paul och Gene, idag vet jag inte om det är Pop House som äger, fast det verkar de ju inte göra. Nej, de äger originalkaraktären har jag förstått. Så att, men det går ju att gå in, det finns ju som typ Patentverket i USA där det går att gå in och titta vilka som äger. Och jag har varit in och tittat för många år sedan. Och det stod även när Kiss hade förnyat patenten, för man måste tydligen betala om det var 50 år eller vad det är. Så då ägde de ju alla sminkningar som Kiss hade haft. Idag vet jag inte, för nu har jag inte varit och tittat på den sidan. Det kan ju vara dags för någon som har mycket fritid. Ja. Men sminkningen gick ju till Pophouse-karaktären. Ja. Ja, det är via Patentverket. bandnamnet. Via Patentverket får man reda på mycket. Till exempel så förstod man att End of the Road skulle bli namnet på sista turnén ett halvår innan. För då gick ju Paul Stanley och claimade precis. De hade tagit patent att ingen kul. annan fick använda det som turné. Ja, det stämmer. Bra, Daniel. Stämmer det. Men om vi pratar om sminkningen där, Johan var det som la upp lite bilder i vår tråd som vi har i den här chattgruppen. Vi sitter och chattar inför poddar. Ja. Den här håksminkningen, den här fula påfågelsminkningen, vad fan ska vi kalla det för? Struts eller vad fan det var? Helt otroligt att de tänkte den där karaktären. Det är ju helt men sjukt. tänk dig själv en orange näsa. En sån fruktansvärt ofantligt usel variant. Det är ju ta med fan det sämsta man skulle kunna komma på. Och så var det tack och lov att Eric Carr, för vad jag förstår var det han som kom upp med den här rävgrejen. Vem kom på den där att han skulle se ut som en påfågel? Ja, det var ju Bill O'Coin. För tydligen Paul och Gene hade ju gett upp och sagt åt Bill O'Coin att det här får du lösa. Han gick ju på de här klubbarna med fjäderbord Ja, så de hade sagt du är våra manager, du får lösa det här. Och Bill har sagt okej, så de hade tydligen varit uppe hela natten, han och Eric, och gått igenom, och så var det väl lite designerfolk i närheten också, så att de hade haft fullt. Vad hade de luktat på då? Ja, säg det. Att komma fram till det där, du ska ha en orange näsa. Det här var 1980. Ja. Jo, men han hade ju liksom en, jag vet inte om vi ska kalla det för tröja som såg ut som en gigantisk sån här boa man har runt halsen. Han såg ut som han kom från Sesame Street helt plötsligt. Så. Här kommer Bernie. Nej, fy fan. Nej, usch. Tacka vet jag. Men när vi ändå är inne då, när har han haft snyggast scenklädsel? Det finns ju bara ett svar på den här, men nu vill jag höra vad ni säger. När såg Eric Carr som tuffast ut? Jag tyckte han var bra. Ja, Creatures är ju det lätta svaret, för då såg han ju tuff ut. Men han hade de här gråa tofsarna på sina skor som inte var så snygga. Jag tyckte att han var ganska cool på det äldre. Den här var zippers överallt. Ja. Vad heter det? Dragkedjor. Ja. Den tycker jag var rätt cool. Enkel men rätt cool. Men sen får jag säga, men mitt slutgiltiga svar är ju hans typ gul-rosa overall på Asylum-turnén. Nej! Fy fan. Ja, okej, Daniel gillade... fy fan. Ja, han gillade 80-talet. Vad är det för fel på hans tanträvboa som han hade 1980? Den var fin. Den är helt okej, och han är ju fin, han hänger där på staketet där och håller på med den där. Så att det, fast han är ju inte tuff där. Nej, men... Det är lite Kikki Danielsson-varning där. Men det är fortfarande... Hur tänker du då? Ja, Kikki Danielsson, det är ett sånt här skällsord som du kan använda. Hon söp ju rätt hårt i alla fall. Ja, när någonting går fel, då är det Kikki Danielsson. Okej. Men gillar ni inte 88 då? Zebra-sparkdäcken han hade? Nej. Och trasiga t-shirtar och... Ja. Nej. Eller var det Animalize han hade zebradäck? Vad hade han 88? Då hade han också trasiga t-shirt. Det var då han började den här trasiga t-shirt-kampanjen. Vi river sönder någonting och så ser man häftig ut. Och så, han hade ju såna här heldräkter ibland också. Ja, sparkdräkt med grejer som ska hänga på. Nej, för mig finns det bara en Eric Carr. Det är på Creatures of the Night. Då ser han ut som en i bandet. One of the guys. Och då vart han lika tuff. Och jag har ju sett den här, de som var i andra Trollhättan-grejen, de såg ju dräkten där, för då, det är ju en svensk som äger den dräkten. Henrik, ja, han äger en utav dräkterna.
Är det Henrik eller Henrik? Henrik. Tofting. Ja, precis. Ja, Tofting. Ja, Tofting. Precis. Som äger den. Och den är ju så häftig. Och jag kommer ihåg när han berättade till mig på första Trollhättan Expo att han hade köpt den. Hade inte han den på Kissing Time också? Jo, jag har för mig att han hade den på andra Kissing Time. Nej, det var på Trollhättan. Ja, men han har haft den på Kissing Time också, för jag har för mig att det satt trumpinnar i dojorna. Han gjorde ju en bok också. Där med bilder på alla kläder han hade i samlingen. Som jag köpte. Var det på Kissing Time du köpte den då? Nej, jag var inte där. Jag köpte av han i efterhand. Väldigt limiterad bok med allt han äger. Vad jag har för mig nu så hade han bara Bruce Kulick-grejer på andra Kissing Time. Han kanske hade någonting att visa på första Kissing Time, eller han visade en del av dräkten. Men han ställde ut hela dräkten på det han hade på Trollhättan Expo. Då hade han gjort det här specialrummet. Var du där inne, Bernt, i specialrummet? Nej, jag var inte påtänkt. Du var inte på den? Okej. Men det som är intressant, det som nu Johan kommer att visa upp här, är... Ja, den har jag. Ja, det här är en multimediabok. Och det finns alltså länkar i den här. Jag vet inte om det är länkar eller QR-koder. Ja, precis. Det är... QR-kod eller något sånt. Han har Eric Carrs handskar från The Elder. Och det som är intressant med de här QR-koderna är att då får man ju se grejerna på riktigt. Jag vet inte om QR-koderna fortfarande funkar så här 1000 år senare. Jag för mig att han hade dem på en egen server eller något sånt där. Ja. Jag för mig att han hade lagt upp det där. Och jag tyckte att grejen, alltså bara tanken att koppla QR-koder till boken är genialiska. Ja, för då får du se dem live. Men det fina med honom tycker jag, det är att han är ju väldigt noga när han köper grejerna. Och han vill verkligen veta att de har använts på scen. Han jämför och kollar på bilder. Att det ska vara äkta vara. Är han minsta osäker, då brukar han passa eller sälja vidare objektet då i sådana fall. Vilket extra klistermärke. Ja, den hade jag på min väska när jag åkte därifrån. Den där boken är helt ny för mig, Johan. Kan inte du visa några coola bilder? Jag kan säga att Eric Carr... Har du sett den där? Nej, den där inte jag sett. Är det från Tears of Falling Ja, ser du? Ja. Och det här är grejer han äger. Ja, absolut. Ja. Hela Eric Carrs Corritus direkt var med på Kissing Time 2. Ja. Var den med på 2:an också? Ja, jag har fått på det i varje fall. Ja, då var jag så jävla upptagen i sådana fall så att jag inte alltid... Jag var tvungen att ta upp mina foton från Kissing Time. Okej. Och här har han ett linne från Asylum-tiden. Eric Carrs. Det är en fantastisk bok. Fan, det var länge sedan jag bläddrade den här. Ja, den är riktigt. Han har lagt ner ett jävla jobb. Ja. Han hade väl... Fina bilder. Ja, var det 15-20 stycken till salu? Jag bokade på en gång när han håller på att packa upp det. Ett ex utav varje mitt. Ja, det vet jag. Han var så snäll med mig, så eftersom jag inte kunde komma så sa han att jag hade hållit ett ex åt dig, så att vi löste det. Jag måste få fråga en grej när vi pratar om scenkläder och hela den här saken. Jag vet inte om jag ens ska ta upp ämnet, för ni vet precis vad jag är ute och far efter. När man köper de här grejerna, och där ska vi veta en fråga. Där har du. Creatures. Fina grejer. Det ser ju cool ut alltså. Jo. När man köper de här scenkläderna, och egentligen, jag vet inte om jag vill ha svaret heller. Är de nytvättade då? Eller är det... Ja, det är väl skött någorlunda i alla fall. Ja, eller är det som Lordis kläder, att om man ställer kläderna så... Nej, Lordi har problemet att de jobbar med så här latexliknande material, och latex är svårt att tvätta för det suger åt sig skiten. Ja. Bra bok. Det finns ju en bok som släpptes för antal år sedan, jag ska säga när jag läste den. 2012 läste jag den. Det är ju den här The Eric Carr Story som är skriven av Greg Prato. Ja. Och Marko Rovinen fick ju en strike från The Gooch i veckan. Vi fick. Jag läste in de kapitlen som jag tyckte var mest spännande här. Det var rörande Eric Carrs död. Det finns 2 kapitel om Eric Carrs död. Jag tänkte det här kan ju vara trevligt för folk att höra.
Så då hade jag en sån här kanal där jag läste in sagor. Jag jobbar ju som svensklärare så jag brukar läsa in mycket material så att kidsen kan lyssna lite grann om de som har lite svårt att läsa och sådär. Men så tänkte jag läser in de här två kapitlen från Eric Carrs demise när han dog alltså. Och det är alltså 25 sidor ungefär. Det var lite långt så jag delade upp det på 3. Och då hände ju någonting spännande. Då kom ju den här Greg Prato. Jag hade 5000 prenumeranter. Och så strikade jag mig på de 3 kapitlen så då dog min kanal. Men i alla fall, det var ju synd. Jag ville ju bara liksom göra lite reklam för Eric Carr och hans... Jag tyckte den här boken var bra. Daniel, hade du någon kontakt med honom för att få tillbaka strikarna och förklara vad det här var för någonting? Jag försökte några mejl, men det är det jag säger. Amerikanare generellt, det är ingen diskussion utan det är bara... Är din favoritlåt när det gäller Eric Carrs trummande? För att det blev ju en stor kontrast mot för hur Peter Criss trummade när han kom in på The Elder. Har ni någon sån där låt där ni känner att den här låten, den är väldigt representabel för hur jag tänker på Eric Carr och hans trummande och visar verkligen på hans styrkor och vad som gjorde att han hjälpte till att få Kiss tillbaka på kartan? Får jag tillägga en sak då? Menar du gamla Kiss-låtar eller låtar som han själv var med och spelade in? 81 till 89 tänker jag. Ja, för mig är det The Creatures of the Night i sådana fall. Ja, jag tänkte säga samma. Den sparkar ju röv. Den sparkar röv och det har han väl gjort på alla de här skivorna som kom därefter, att öppningsspåret har han sparkat röv på direkt. Jag tänker Exciter året efter. Men jag tänker på trumintro på King of the Mountain också. Ja, den är ju klassiker och låten är ju bra också. Ni vet att det där egentligen inte skulle ha varit med. Han slog bara på trummorna innan. De tyckte det lät så jävla bra så de behöll det. Ja, nej, det var samma sak som Heavens on Fire-introt när han joddlar. Ja. Det var ju ett intro för att värma upp sig. Ja, precis. Och Paul tyckte att fan, det där kanske... Ja, men det där kan ju vara någonting bra. Kör det igen. Den kurdiska räven kan. Ja, men de hade gjort samma sak med Heavens on Fire när han joddlar där Paul Stanley. Det behåller vi och det blev ju ett ikoniskt. Ja, men det var ju en grej utav det hela. Men jag tycker att hans tyngd på öppningsspåren när han gjorde alla de här skivorna, de är riktigt grymma. Och där visar han ett statement när man... Creatures of the Night, när jag satte på den var ju den som fick mig att komma tillbaka till Kiss efter deras fadäser där de hade trampat i klaveret och lite konstigt där med vissa saker. Tack vare Vinnie. Nej, det skulle jag nog inte säga. Vi ska inte blanda in vingmutten i det hela, men elda inte på Bernt här nu. Att han älskar vingmutten. Men Bernt, då, har du någon sån där låt som sticker ut som du tänker, det här är Eric Carr som jag vill komma ihåg? Det är inget som ni inte har nämnt. Det vill jag vara väldigt noga med. Därför att när det gäller de här låtarna, det finns ju vissa som är väldigt, väldigt framstående och ni har ju nämnt dem. Ja. Så jag känner att sitta och nämna dem igen, det känns lite sådär. Men har ni tänkt på en sak som en låt som Tears of Falling? Det är ju ingen sån här jätteupptempo-låt, men alltså har ni tänkt på hur hårt han slår på trummorna på den låten? Jag har tänkt på med Tears of Falling är hans skumma fills på refrängen. Oh no, tears are falling. Ja, men alltså har ni tänkt på tyngden i trummorna? Att han slår ju fruktansvärt hårt på trummorna. Du tänker, det ska ju ändå vara en mellansoft låt och han spelar stenhårt. Alltså, då tänker jag på studioversionen. Alltså. Han slår ju fruktansvärt hårt på trummorna. Det var det nästan som du när du sa att hon är Norum. Alltså, du var på G här. Hon är Norum-klass. Om vi ändå pratar om Asylum, Who Wants to be Lonely? Har ni tänkt på tungt trumspel? Det är ju liksom ingen låt som är alltså upptempo-låt, men alltså han slår ju hårt på trummor. Men hade han det sättet att han kunde inte spela soft?
man kan ju gå, om man tänker softaste låten är väl Forever. Den spelar han ganska tungt också. Ja, faktiskt. Alla såna här... Ja. Nej, men jag tänkte så här 40 år senare, så jag satt och lyssnade på Tears of Falling och var det 2 dagar sedan lyssnade på Asylum-plattan. Tänkte jag, satan i gatan vad han slår hårt på trummorna i Tears of Falling. Och då pratar vi alltså studioversionen. Men du Johan, du som lyssnar mycket, tycker du att det var en stor skillnad mellan originalutgåvan och den remasterade versionen 97? Nej. Du tycker inte det? Den första utgåvan låter faktiskt bättre. Alltså du får, alltså instrumenten är mera, vad ska man säga, att de hör ihop på ett annat sätt. Det enda man har gjort på remaster, det är egentligen att man har höjt volymen. Men alltså instrumenten har ju inte blivit tydligare eller något sånt där. Det enda du det är ju tråkigt. Det enda du behöver inte göra, det är att du vrider upp volymen. Men alltså instrumenten... Har man normaliserat och lyft upp de lägre tonerna till samma höjd ungefär? Alltså om jag får säga, jag tyckte det var en skillnad och det tyckte jag var att trummorna hördes bättre på den remasterade versionen. Men det var länge sedan jag lyssnade. Ja. Den fråga Johan, har du HD-versioner på Asylum också? Nej, den har jag inte. Jag har bara japanska och vad är det? Amerikanska och Europa-versionen. Men alltså instrumenten hörs ju inte tydligare för att det är remasterat, utan det är bara det att själva volymen har blivit högre. Nej, men i HD-upplösningen så brukar ju allting låta lite annorlunda. Ja, absolut. Jag har liksom inte kommit så långt där, men det är aldrig för sent. Har Bernt lyssnat på HD-versionen? Finns Asylum på det? Alltså, så här är det. De allra flesta Kiss-plattorna finns högupplösta, men vad är det högupplöst ifrån? För att om vi säger så här, rent hypotetiskt, om du rippar en CD-skiva, då får du den i vanlig CD-kvalitet, varken mer eller mindre. Och det låter... Ja, det kan ju inte bli bättre. Nej, och det låter som det låter. Sen finns det de som skalar upp de här, ungefär som man skalar upp DVD-filmer till Blu-ray eller till 4K. Och då blir ju problemet att finns det inte material från början, så blir det inte bättre för att du blåser upp det. Utan det är fortfarande samma ursprungsmaterial. Och jag tycker fan inte att de låter bättre, de här. Måste man inte ha själva mastern i sådana fall? Jo, det är det jag är ute efter. Det är väl då det blir riktigt bra, att man får ut mer utav ljudet för att ljudet har det. Det här är en intressant Smashers and Thrashers japansk utgåva. Då står det High Quality CD. Är det skivans vinyl som är high quality då? För det de har nu, till exempel japanerna, de har en bättre plast. Och så säljer de den som, det står SHMCD eller någonting sånt. Vad är det som är bättre? Ja, men det stod det på den här senaste jävla grejen. Fast på den här står det MQA-CD. MQA är en... Och det här är en nyare version av Smashers and Thrashers and Hits. MQA, det kan ni slå upp. Det är en form av komprimering av ljud som visar sig vara bluff. Ja. Så fan så också! Så den här är onödan. Så den var snygg. Så här, Tidal utav de här stora strömmande, de hade gått på det här och köpte patentet till att kunna packa upp MQA-formatet. Det är alltså komprimerat och sen ska det bli så här stort som de här flackfilerna. Flackfilerna är ju skitstora. Ja. Poängen med det här var att då var de komprimerade och man packade upp dem och då skulle de bli högupplösta. Det var ju bara det att det var en bluff, för att det var inte det här komprimerade ljudet, utan det var vad man kallar för lossless, det vill säga att där man hade plockat bort detaljer i ljudet. Att du förstör för oss Fast jag måste säga, Bernt, om man tittar på Smashers and Thrashers så är faktiskt Let's Put the X in Sex och vad heter den andra? You make me rock hard. Låter faktiskt lite bättre än vad de andra gör.
Och Ja, var det ju, är fullt möjligt. Men det gjorde ju inte låten bättre. Jo, Let's Put the X in Sex, för fan, det ska man ju ha varje Nej, dag. du har fått en bit utav den på din senaste video där. Fy fan vad dålig. Jag satt och tänkte, fy fan vad dålig den är. Nej, Men den är... Usch. Nu dissar ju för fan Desmond Child. Han har ju skrivit både Let's Put the X in Sex och You Make Me Go Det Fun. tillhör ju hans sämre låtar han har gjort. Nej, Men du vet, han sa ju Desmond Child så att Let's Put Sex in Sex var ju mer ett skämt. Ja, där ser du. Det är ett skämt. Som han skrev. Men sen gillar ju Paul den så mycket så den hamnar på skiva. Ja, han spelar ju på sin Vad skolturné menar man också. det här? Vad menar man med det ordet? Let's put the X in sex. X finns ju där redan. Ja, men det är ju Vad är det man ska göra sen då? Det är ironi. Jag vet. Nej, bensax eller någonting. Jag Nej, vet men det är inte. ett kryss. Du kommer inte in någonstans om det är ett kryss. Marco, Vad är syftet? Nej, Marco, usch vad dåligt. Ja. Marco, vet du vad? Musik är tonsatta poem. Det är precis vad det är. Inte den där i alla fall. Jag lovar dig, Marco. Hade de dragit igång Let's Put the X in Sex i Dalhalla så hade du gått bananas. Nej, aldrig. Jo. Jag förstår. Jag har hört den låten första gången. Jag förstod mig inte på den då. Jag förstår mig inte idag heller. Men Paul körde den på sin soloturné. Ja, det spelar ingen roll. Johan Wallin pratade sig jättevarm om den. Det är lätt. Och så tänkte jag, men jag kanske ska lägga in video på den där. Kanske, jag vill lyssna, så la jag in video och så satt jag så här. Vad fan är det som är så jävla bra med det här? Och videon är ju skitdålig. Paul har ingen gura ens en gång. Ja, videon är dålig, men låten är bra. Ja, men egentligen, ni vet väl alla att egentligen är det ju en helt annan låt det där i grunden. Jaså? Jaha. Ja, det är ju Addicted to Love. Ja, precis. Med Robert Palmer. Det är ju en kopia på den låten om man lyssnar noga. Fast jag gillar ju alla remixar på Let's Put the X Ja, in Sex. just ja. Det är ju bra. Det finns ju många av den. Du har dålig musiksmak, Roger. Alltså. Fan, jag skulle inte vilja komma hem på en fest hemma hos dig. Roger har gjort spellista och fy fan. Kan jag få backa tillbaka till det här MKA? För jag missade en... Ja, vad missade du för något? En liten men viktig detalj. Det är som så här att för det första så måste du ha stöd för MKA på din CD-spelare. Har du inte det, då blir det ingen MKA. Utan då blir det bara vanligt CD-ljud. Sen Har måste du det, Johan? Har du stöd? Nej, det tror jag inte. Jag har en Yamaha. Ja, då kan du inte ha hört någonting. Nej. Och sen måste du ha MKA-stöd i din förstärkare också. Det finns säkert någonting mer här nu som man också måste ha. Ja. Men det hjälpte till. Det var inte bara fake, det var dyrt som fan för att få fejket att packa upp sig så som det var tänkt. Nu frågar vi Bernt, har du CD-spelare med MKA-stöd? Nej, för det kostade 30 000 spänn att skaffa en sån. Och jag kände att... Att du inte köpte en sån då? 30 000, Marco. Hur många... Ja, men det är hiffig. Ja, men hur många mark... Funderade du på det? Nej. Det här är ju lika dumt som kopieringsskyddet på CD-skivorna som kom en gång i tiden. Ja, verkligen. Ja, och maskinerna som finns idag, de skiter i kopieringsskyddet. Så pass enkelt är det. Eric Carr hette han ju inte från början. Nej. Utan han hette Paul Caravello. Men vad hade han för namn som han tänkte att han skulle använda i Kiss? Rusty Blade. Ja, just ja. Precis! Det var en fråga. Det har jag svarat. Rusty Blade. Det har jag svarat fel. Och då har jag en grej. 1981 så var det ett band ifrån Singapore som just heter Rusty Blade. Här. Han har skrivit det där till och med sitt riktiga namn. Jajamän. Sen har han skrivit ner låtarna på Smashers Trash and Hits på lappen åt mig också. Så att du skulle veta vad som skulle komma? Ja. Jag pratade med honom om Smashers innan, redan här. Alltså den var ju inte släppt då. Nej, cool. Nej, den kommer ju i november. Och Kiss var här i september. Vad är det där också? Var en 10-sedel. To Roger, Eric Carr. Har du kladdat på en tid? Det där är kriminellt, vet du. Jag har en till. Det där är statens egendom. Du får inte kladda på det där. Jag har ju med gin också. Du bara strössla pengar. Fast jag har ju ett svar till dig, Roger Nilsson. Ja, det som Olle säger. Ja, don't get broke. Nej, precis.
Men på den tiden hade man ju sedlar i plånboken. Det har man ju inte längre överhuvudtaget. Så att det är en tid. Så att, jaha, vad var det någonting mer du hade om hans, hans tidiga karriär där? Vad han höll på med egentligen? Hey, Paul, our drummer, is going to sing a beautiful tune for you. And once you check it out, get your girls. Come on, get the girls, fellas. It's slow, grind them up. Har ni någon... Ja, han var ju tecknare. Han tecknade ju smurfar. Det har vi ju kommit fram till. Nej, han tecknade aldrig smurfar. Nu har du varit på ChatGPT och de har fel. Ja, men han gjorde Rockheadsen och sen var en av dem kanske blå och då tror de att det är smurfar. Men han tyckte ju om sånt. Och det påstås enligt många källor att han skulle ha gått på någon utbildning för det där. Men har han själv pratat om det någonsin? Han byggde ut Stoves, var väl det han jobbade med. Jag tror inte han hade så många år på något universitet eller så. Nej, inte vad jag vet överhuvudtaget. Jag hade aldrig kollat källa på det där heller. För jag tycker att det är fascinerande att Eric Carr skulle i så fall ha tecknat smurfar innan han blev medlem i Kiss. För att och det är lite svårt eftersom det är ett helt annat land också. Ja, vi vet ju alla att smurfarna är ju belgiska så att det var ju klart det. Men däremot att hur pass mycket kan vi ta rätt på hans konstnärliga tid? För att som sagt, han var ju inte så himla gammal när han dog heller. Han var ju 41. Ja, alltså det finns ju mycket sådana här karikatyrteckningar han gjorde. Det finns väl i någon av de här svenska Kiss-böckerna, finns det inte någonting där? Det kommer inte jag ihåg. Jo, jag tror att det gör det. Så någon med någon fluga eller någonting som han höll på med. Han har tecknat av sig själv och så är det någon fluga vid sidan tror jag. Om jag inte är helt ute och cyklar. Men då är ju steget inte långt till smurfar. Nej, det är ju sant. Men jag har ju en fundering kring en helt annan grej. Och det här, när hörde ni om hans död och hur reagerar ni? Vilket medium hör? För mig var det jag satt och såg MTV. And one final sad note on a pretty depressing week. Kiss drummer Eric Carr died of cancer at a New York City hospital on Sunday at the age of 41. Carr had been diagnosed as suffering from a heart tumor last May, and it eventually spread to his lungs. His last public appearance was at the MTV Video Music Awards show in September. 2 days later, he suffered a brain hemorrhage and had been hospitalized ever since. Carr had replaced Peter Criss, the original drummer with Kiss, in 1979, and had been recording with the band up until a few months ago. He has been replaced in the Kiss lineup by former Cult drummer Eric Singer. För kidsen så vet ni väl knappt vad MTV var om ni lyssnar på det här, men
Det var ju där man fick sin information. Och då var det en sån här Newsweek eller vad den hette. Det var liksom nyheter. Om du tänker Rapport fast musiknyheter. Och så sa de där lite snabbt att Eric Carr har dött. Och så minns jag att jag reagerade ganska kraftigt på det. Alltså det var ju som första gången någon i ens band liksom hade dött. Så det var lite jobbigt. Jag tyckte det kom lite plötsligt alltihopa. För det skulle ju gått bra. Jag vet inte om det i efterhand jag har hört att det skulle ha gått bra. Eller hörde vi någonting innan eller hörde vi bara dödsfallet? Vi visste ju om att jag visste om att han hade gjort någon form av operation i hjärtat och att han var på återhämtningsväg. Det var det som sades. Men hade den informationen kommit ut till oss här och fans i Sverige? Jag tror att Okej hade ju lite grann små notiser att han hade genomgått en operation och det hade gått bra. Och det hade ju gått bra också om man bedömer vad läkarna sa. Så att man var väl förhoppningsfull att Eric Carr skulle bli frisk. Men att det skulle ta, det skulle ta tid. Fast det där var ju en svår grej egentligen. Ja, fast det var en väldigt svår operation. Nej, men det var en svår operation och jag har kollat upp den där. Den cancerformen är väldigt, väldigt ovanlig att den hamnar där. Ja, men det jag undrar lite grann, när fick ni veta det? Varifrån och hur reagerade ni? Det är intressant. Jag fick det från, om det var Aftonbladet Expressen dagen efter. Samma dag, eftersom Freddie Mercury dog samma dag så Eric Carr fick så här liten han fick en liten notis. Ja. Och Freddie Mercury fick en jättestor liksom. Jag var jättearg för det men allvarligt talat så kanske det var inte så konstigt att det var så. Om man tittar i spegeln att den ena får en stor för att han var ju en ikon på ett helt annat sätt. Ja, absolut. Nej, jag tror att det var i Strike där det stod att Eric var väldigt illa däran och det var inte säkert att han skulle överleva. Men sen själva dödsfallet kommer jag faktiskt inte ihåg vart ifrån jag fick den informationen, men det var ju en chock såklart. Men jag kommer ihåg MTV News som du säger, det kommer jag ihåg. Ja, det kom absolut. Det var ju så här jävla telegram, dunk, och så kom det, Eric Carr har dött och sånt. Men var inte det dagen efter det sändes? Det kan ha varit, för jag kommer ihåg det. Jag tror det. Jag har det på DVD någonstans. Jag tror att det var dagen efter man rapporterade att Eric Carr hade avlidit. Det är så himla mycket Queen, men med Queen var vi ju förberedda på ett annat sätt också. Jag vill lova... det var ju inte så konstigt. Var det någon garderob vid den här tiden, eller hur var det? Jag var ett stor Queen-fantast. Jag köpte ju Queen-plattorna direkt när de kom. Och det som jag kommer ihåg från den här Innuendo-plattan var ju att när videorna kom så reagerade man på att Freddie Mercury såg... Han såg låt mig säga på ett fint och snällt sätt. Han såg väldigt annorlunda ut. Och så tänkte jag det att han gått det mycket fint. Eller vad har han gjort? Varför ser han ut? Min tanke var när jag såg honom på den där videosen. Nej. Jag tänkte direkt på de här lägervideorna när man befriade folk i Auschwitz. För det var den känslan jag fick, att han hade samma magra ansikte och det var inte mycket till muskler på den mannen. Nej. Att han presterade den där skivan. För det var väl den när han gjorde de här bananlåtarna, har jag för mig. Bananer och så här, han hade bananer på huvudet. Han gjorde en låt för Barcelona OS också som gick... när var det? Men det var väl innan? Den längre tillbaka. Nej, men Barcelona var 92. Då var han ju redan död. Så han spelade ju in den som en av sina sista grejer. Men då såg han ju rätt så frisk ut fortfarande. Men Barcelona-videon är ju ihop med... vad heter operasångerskan? Eller Carrera... Ja, whatever. Så att de är en kvinna med stor bringa. Ja, de är inspelade långt innan, men det passade ju bra med att ha den till OS i. Sen fick de en bra hit med den här I Want It All. Det var ju från den här skivan, tror jag, sista skivan. Den är en jättebra låt. Det är den skivan innan. För då var han fortfarande väldigt på hugget. För sen när
den Bernt menar, det är den här dystra skivan där man... Det är en Freddie Mercury som... Det är inte den här livfulla människan med mycket kraft. För det är långt efter. För de videorna som jag kommer ihåg här och nu ifrån nu ännu är ju liksom att de går i princip går omkring och finns. Det är inget hopp, det är ingen skutt, det är liksom ingen kraft. Var han inte klädd i skjorta och med sån här väst har jag för mig? Jo. Ja, jag har för mig det. Och sen går den så här blå sepia-tonaktigt alltihop. Om jag minns rätt. Det är den minnesbilden jag har. I Want It All kom 89, så de släppte en till skiva efter det innan han dog alltså. Ja, de spruttade ur sig ett gäng plattor. Jag har för mig att skivan är mörkblå eller något sånt där. Okay. Jag har för mig det. Den är vit med någonting tecknat på. Ja. Och sen... för man köpte ju CD-skivor på den här tiden. Och i dels var det ju en sån här... Vad heter det? Ett omslag runt plastomslaget. Och sen inuti så är det den här tjocka feta boken. Och sen the rest. Men om man jämför de där båda två så var det ju en chock. Ja, absolut. Båda två. Vi hade fel att det var en mörkblå skiva. Det hade jag helt fel på. För den såg ut så här skiva. Att det var tecknat omslag, det var det rätt. Ja. Det där kommer jag ihåg, Clownen. Det var clownens sista sång där. Ja. Och den har ju mycket... Den hade den här Headlong. Det var ju en video. Jag kommer inte ihåg. Var det den han såg på video? På tåget? Nej, det kanske inte var. Inte en tidigare. Är det en tidigare? Nej. The Show Must Go On fanns med på den här. Jaha, ja, det var ju... Ja. Nej, så att det var så... Ja, det var sorgligt, men det som var sorgliga där är att Eric Carr går bort samma dag. Ja, så var det. Så att han får ju aldrig någon uppmärksamhet riktigt tack vare att han kommer bli hela tiden överskuggad då. Det var väl den 9 november, va? Nej. 24. Nej, 24 november 91. Fan. Men nästan. Men att Eric Carr gick bort, det vet men vad kände ni personligen? Jag tyckte det var jättetråkigt. Jag blev ledsen på riktigt. För att det är en person som... Han var den nya trummisen i Kiss och vi har följt med honom. Jag har upplevt ett antal konserter och jag gillade han som person. Så att det var ingenting som... Jag hade något agg, tyckte att han var dålig. Det var inte som Vinnie Vincent, att Vinnie dött. Okej, det var ju tråkigt, men jag hade nog inte räknat på samma sätt. Jämför när Mark St. John gick bort. Nej, då reagerade jag inte. Det var mer så här, okej, det var väl inte så förvånansvärt om man säger så. Precis. Han var ju en person som betydde mycket för bandet. Ja, och det är ingenting att, när jag säger att om Vinnie hade gått bort så hade jag inte tänkt på det. För att det var en person som inte lämnade någon större arv efter sig förutom de låtar. För att det är så mycket problem och sånt där. En ren retorisk fråga. Hur kommer ni reagera när originalbandet trillar upp in? Kom och sätt en kamera framför nyllet på mig så löser vi det då. Om jag säger så här, de är så pass gamla nu så att det är ungefär samma sak som med mina föräldrar som har mamma blivit över 80 och blivit 80 nu. Pappa är väl 85, 86 någonting sånt där. Ja, det är som mina föräldrar, de lever bägge två. Ja, och jag försöker förbereda mig för den dagen de är borta. Ja. Och det kan man inte. Det kan man. Man kommer alltid sakna, men samtidigt så blir det att jag har accepterat att de har haft ett gott liv och de är klara i huvudet fortfarande. Absolut. Och allt det här. Och det är jag tacksam för att de har den biten kvar. Och när det händer den dagen, det är ju en jättetråkig grej. Och det är nog samma med Gene och Paul, att de har haft ett himla bra liv och den dagen de knallar förbi, visst kommer man sakna dem. Men samtidigt är det ju naturligt ändå. Jo, men kommer du reagera starkare än när Eric Carr gick bort? Ja, det kommer man väl göra för att jag har ju följt gubbarna sen. Ja, men alltså jag har ju hängt med de här i typ 50 år liksom. Ja, det är som 75, det är 50 år som man har hängt. Det är en stor del av mitt liv. Ditt DNA som man brukar säga. Ja, en del av det. Jo, men alltså om jag kan säga, det var väl liksom min första sorg egentligen. Hur gammal var jag då?
jag var 15, 16. Ja, men det var en jättechock. Jag menar, Eric Carr var ju liksom, det var ju den trummisen som var i Kiss när jag upptäckte Kiss. Även om jag upptäckte Kiss 1980 så visste jag inte att Eric Carr var med på han är ju inte med på Unmasked-skivan, men det tog ju några år innan man förstod att han var ersatt. Han hade ersatt Peter Criss. Men det var en otrolig sorg. Man tänkte 41 år. Det tyckte man i och för sig var gammalt då. Ja, fast det är ingenting. men man har ju passerat det själv. Så just att, ja, precis. Men just att man har kommit i kontakt med andra fans genom åren och alla som har träffat Eric Carr, att han var otroligt liksom varm och ödmjuk och jordnära, så liksom känns det som att fan var orättvist. Jo, livet är orättvist ibland. Men samtidigt har ju alla har sin tid. Och, så är det ju. Så att det... men att det var liksom en första sorg egentligen. För jag tänkte att fan, hur ska de kunna gå vidare efter det här? Och det gjorde de i och för sig med Eric Singer. Men det visste man inte då. De var säkert förberedda tack vare att har någon en sjukdom, då blir du förberedd på det här sättet. Det är ungefär som för Roger och mig, våra föräldrar. Vi är mentalt förberedda att de är gamla. Sen vill vi ju inte att de ska försvinna. De ska ju finnas där alltid. Men du kommer vara mentalt förberedd. För att det ser man ju, det ser jag på mina pojkar när deras mamma dog här nyligen. Och hon var ju inte gammal tyvärr. Så att, men tack vare att hon hade den sjukdomen hon hade och kämpade, så var de förberedda på ett helt annat sätt. Så att är du förberedd och det inte bara kommer som en sånt här, att det är en bilolycka eller något sånt där och någon bara slits bort från dig. Då är det värre. Då är det väldigt så här, det är otäckt tycker jag. Nej, men samtidigt fick vi ju liksom de rapporterna vi fick i tidningar att men han hade genomgått en operation, det hade gått bra och man såg liksom optimistiskt på att Eric skulle liksom överleva det här och så kom det liksom bara pang, boom. Han är död. Det var liksom så här, wow. Okej. Kan jag få backa lite? Jag tänker på God Gave Rock'n'Roll-videon också. Ja, precis. Där han har ett vitt kors på sin svarta t-shirt. Jag undrar om han visste redan där vad som var på gång. Det tror jag inte. Enligt de rapporter jag har hört så var han väldigt optimistisk. Carrie Stevens, hans före detta flickvän, som även skrivit en bok, rekommenderar att läsa den också. Så trodde väl han att han hade klarat det värsta. Men han ser ju inte frisk ut på den videon heller alltså. Nej, absolut inte. Han hade ju för fan genomgått en operation. För det finns ju också den här videon som, jag kommer inte ihåg vad den heter nu, som är ifrån när han är på sjukhuset i det också. Där han fortfarande liksom har någon form av geist i sig i varje fall. Skämtar och håller på. Ja, vissa arslet. Precis. Men det sista som försvinner är ju hoppet. Det är väldigt stort. Du vill ju det är ju ingen som vill dö. Det finns ju inte i världen. Men jag tyckte han såg friskare ut på sjukhuset, men det kanske är ett tag emellan den och God Gave Rock'n'Roll till videon. Ja, det är från april och de spelar väl in videon. Är det juni eller juli 91? Ja, det är bara några månader emellan.
Listen, if you wanna be a singer or play guitar, man, you gotta sweat or you won't get far. 'Cause it's never too late to work 9 to 5. You can take a stand or you can compromise. You can work real hard and just fantasize, but you don't start living till you realize. I gotta tell you, give rock and roll to you. Give rock and roll to you. Give rock and roll to everyone. I give rock and roll to you. Give rock and roll to you. Put it in your soul. God gave rock and roll to you. Gave rock and roll to you. Gave rock and roll to everyone. God gave rock and roll to you. Gave rock and roll to you. Save rock and roll for everyone. Save rock and roll. Gave rock and roll to you. Gave rock and roll to you. Gave rock and roll to everyone. Oh yeah. Gave rock and roll to you. Gave rock and roll to you. Put it in the soul of everyone. Gave rock and roll to you. Gave rock and roll to everyone. I know life sometimes can get tough, and I know life sometimes can be a drag. But people, we have been given a gift. We have been given a road, and that road's name is rock and roll. Men om ni läser den här boken, The Eric Carr Story, så finns det några kapitel som är egentligen tillägnade 91 Part 1 and Part 2, och så finns det ett kapitel om november 91. Och då är det ju inget roligt slut för Eric Carr. Alltså han får ju några anfall där och blir förlamad på ena sidan. Han kan inte prata längre. Han bankar liksom med fötterna för att kommunicera. Och, ja. Han får ju stroke 2 gånger och den andra stroken tar ju tyvärr hans liv. Ja. Men vi har ju en svart täcke som finns där. Det är ju den här att man påsar Paul och Jean gjorde det ena och det andra. Har systern sagt någonting? Har man sagt någonting eller är det tyst på den hela biten? Är det blir fans som har tolkat någonting? Jag tror inte att det är så jäkla mycket sanning. Det var ju snack om att Gene och Paul har varit uppe och skulle tvinga honom att skriva på något kontrakt för att han skulle lämna bandet etc. Vi vet ju inte om det där är sant ens en gång. Nej, för att jag har ju sett intervjuer med Pauls nyare intervjuer där de har frågat om det där och han tycker att det var, och han säger det själv, att det var som en chock. Det var en sån chock, och när du är i chock så säger man ju ibland dumheter för press och grejer, och det kan bli korkade uttalanden som man inte menar och sånt här. Jo, men det tog vi upp i senaste Bootleg Crazy också, att Larry Mason som var managern säger ju att Paul och Jean han stöttade, de stöttade helt och hållet att det precis. Så frågan är, vem spred det elaka ryktet? Det här är ju, så vitt jag minns, inte ens rykten, utan att
Det handlade om försäkringskostnaderna för Eric Carr. Ja. Så är det ju. I och med att de blev så pass tunga för bandet och man bad honom att skriva på att han inte var medlem i bandet längre. Alltså en slags bekräftelseautograf. Jag har aldrig riktigt förstått poängen med allt det där, mer än att... Är det säkert att det varit så tung kostnad egentligen? Det låter lite absurt. Alltså en försäkring är ju en försäkring. Att försäkring helt plötsligt ska bli dyrare för att någon ligger på sjukhus. Det är det du har betalt i alla jävla år. Amerikaner har så himla konstiga sjukförsäkringar. Aha, okej. Det är inte som i Sverige när du ligger inne på sjukhus att du pröjsar 80 spänn om dagen. Nej. Och så får du en faktura sen. Utan här pratar vi på riktigt att har du inga pengar och du inte kan täcka dina sjukhuskostnader, då blir du utrullad ifrån det sjukhuset. Har du tur kan du hamna på ett sjukhus som har någon form av annat sätt att ta betalt på. Annat sätt att ta betalt? Ja, men... jag förstår vad du menar, men det låter så absurt för att... Det är absurt. Det är det. Jag är inte van med sånt prat ens en gång att det ska vara. För sjukhus ska ju rädda liv. Ja. Ja, inte där, du har inte försäkringar, men du rullar... Jag har hjärtat, det spelar ingen roll. Det låter konstigt, tycker jag. Är det så, eller är det en uppfattning vi har? Det är tyvärr en uppfattning jag inte vill ha, men ett faktum helt enkelt. Men är det 100% säkert att det är så? De har ju allmänna sjukhus där de kan ta sig till, men oftast är ju köerna så långa så de hinner ju liksom dö innan de kommer in. Det är det som är problemet. Men är det akutfall så borde det ju få prio. Alltså det blir ju spekulationer, men det man kan vara säker på det är ju det att Eric Carr i flera samtal med nära och kära när han får in på sjukhuset var att han var på det klara med att hans tid i Kiss var förbi även om han skulle friskna till. Så att han var ju redan inställd på att det var slut. Och det börjar man ju ana redan på den här Hard on the Shade-turnén att det börjar bli... Är det inte hans osäkerhet som spökar där igen? Ja, det vet vi inte heller, men det var ju en sån tydlig spricka mellan bandet och ja, det är ju en del också, för sen får ju han ut på sin turné där Paul Stanley och spelar lite grann och då sa ju faktiskt Eric Carr, det var ju lite så här läskigt, han pekade på Eric Singer och sa det där kommer vara en kille som ersätter mig i Kiss. Så blev det så. Det var lite läskigt. Det är lite läskigt i sådana fall att man tycker det. Ja. Jo, men det hade han ju sagt. Att han kommer ersätta mig och då var han ju inte ens sjuk. Men då måste man ju fråga sig, om någon säger så, då måste ju sprickan mellan Paul och Eric Carr vara större än vad som finns ute egentligen, all information. Ja, men det var den ju också. De hade ju väldigt diskussioner om saker och ting. Hade han någon spricka med Gene överhuvudtaget? Det kan jag inte tänka mig. Jag tror inte. Nej, det tror jag inte. Gene var ju liksom alltid den här förlåtande och han var väl förmedlaren i bandet. Om det var någon som mådde dåligt så kunde han liksom gå in och säga att nej, men kom igen nu. Är han the good cop? Och Paul Stanley, är the bad cop. Men det tror jag. Att Gene liksom var så här, ja men vad fan, ta en kaka och ta en dricka nu så blir det bra det här. Men jag tror men samtidigt låter det ju lite läskigt för att det är ju inget fel på Eric Carr som trummis. Han är ju en bra trummis. Nej, och sen vet vi inte om det är en skröna heller att Eric Carr har sagt det där om Eric Singer på Pauls soloturné. Det vet vi inte. Men det gick ju också snack om att Eric Carr var ju sur som fan att han inte fick åka med på Pauls soloturné. Ja, absolut. Eric Carr tyckte ju att han skulle ju vara med och spela trummor, såklart. Sen vet jag han sa till Eddie Trunk när han får in på sjukhuset att Eddie, kan inte du kolla upp lite band? Behöver Whitesnake någon trummis eller är det något annat band som behöver en trummis? Så han var ju som inställd på att det var över. Ja. Men då menar du, Daniel, om han inte hade blivit sjuk, hade hans tid varit över ändå? Ja, det är ju det Daniel säger. Och det är det jag har svårt att förstå varför. Ja, men hade han tillfrisknat så tror jag att han blev utbytt ändå. Nej, det tror jag inte. Trodde i alla fall, Eric Carr trodde det i alla fall. Ja, men varför skulle han bli utbytt? Ja, men du har ju dels det här med att Paul Stanley och Eric Carr hade ju svårt för varandra.
han var ju egentligen bara de kunde stoppa in Eric Singer Han och är en hired gun, Eric det var Carr han. hade levt och det hade inte spelat så stor roll. Ja. Eric Singer var ju lättare att leka med för Paul. Så att, Då undrar jag, för att Eric Carr är ju en snäll person, alla säger ju det. ja, Roger har men träffat man har ju honom. sett det backstage-klippet, han kan vara lite Ja. sur av sig och lite. Det finns ju det där som du la upp till exempel, Marco, när han kom in och gnällde över att solot funkar inte och bla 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 bla. Så att och sen, Men han har ju bara synpunkter där. ja, nej, men sen hade han ju en lång period, han vägrade ju prata med de andra i bandet. Jag menar, du kan Ja, men inte då ha är en sån- frågan vad som har hänt. Ja, men det spelar ingen roll. Har du Ja. den karaktären så är Paul Stanley och Gene Simmons, så tänker jag, ska det vara på det viset, då tar vi någon annan. Ja, det kan det ju vara. För nu var det ju osminkat och det skiter samma vem som spelar. Nej, men så här var det ju. Eric Carr var ju en känslomänniska. Och Paul och Gene är ju liksom så här att så här ska det vara. Ja. Punkt slut. Och han hade väl lite svårt ibland att liksom kunna stävja sina känslor ibland. Men jag tror aldrig att det var snack om att Eric Carr inte skulle vara med i Kiss. Oavsett om han hade blivit sjuk eller inte. Det tror jag inte. Det vet vi ju inte. Men finns det inte en risk Nej. att Eriks snällhet gör att de andra bara kör över andra? Ja, det är ju det vi pratade om i början, att han var ju en snäll person. Ja, jo, men precis att han var en känslomänniska. Han ville liksom ha ett bekräftelsebehov, kan man säga. Att han, om man säger så här, det finns ju så här lite onödig fakta om honom, att han var ju en blygsam rockstjärna. Ja. Och han bodde ju kvar hos sin mamma, en mammas lägenhet, under karriären vid Kiss. Fans kunde ringa hem till honom, det kan du inte göra till Paul och Gene. Det är det jag menar. Och han tar tid att svara. Och då blir det här att jag är med, jag kan ju och det citera är den här, konstigt. jag kan ju citera den här boken. Då står det så här, en intervju med Eddie Trunk som är då en känd radiopersonlighet i Amerikat. Och då säger han så här, då när han är på väg in på sjukhuset där i Carr så säger Eddie Trunk så här: he was completely convinced that no matter what had happened with him and his health, that he was going to be on the back burner and the machine was going ahead without him. He was very much trying to be proactive and asking me and other people that he confided in at the time about keeping their eyes open for gigs. Because he was confident he was going to get healthy and he wanted to play. Så att han trodde att han skulle bli frisk, men han trodde inte att han skulle spela i Kiss. Absolut. Nej, men han var ju väldigt osäker. Han är ju som sagt var en känslomänniska. Och i och med att han hade haft bråk med Paul Stanley under Hot in a Shade-turnén, så samtidigt förstår jag honom också att han kände väl att jag kanske blir ersatt av någon annan. Ja, vi vet ju en fakta på bordet i alla fall. Det är ju det att har du hamnat i Paul Stanleys shitbox så kommer du inte ut ur den. Nej, då har du hamnat där. Så på det sättet så kanske Eric Carr kände att han har hamnat i shitboxen och det här var lite jobbigt där. Men om man nu har den här inre känslan, och jag kan känna igen vissa delar i mig själv, att även fast det inte finns någon ko på isen eller fara på taket eller vad det nu heter, så går man ändå och det går liksom och maler i huvudet att men tänk om jag får sparken, tänk om dittan och tänk om dattan. Men om Eric är den här personen som är en så här orosperson och det som ni berättar vill ha en bekräftelse, vilket han får via sina fans. Men när han inte får en bekräftelse av sin arbetsgivare, Paul Stanley, så blir det här att hålla ögonen öppna, för jag pallar inte att vara utan jobb. Nej, för det kan ju vara så att det finns en tystnad som han inte tycker om. Där Paul tycker att han har förmedlat sin känsla att du behöver inte oroa dig. Men samtidigt så tycker den andra att nej, hans kropp säger någonting annat när han säger det där. Du kan ju få den känslan, och är man då som Eric Carr lite osäker på det, för att det finns ju en rolig historia med honom då, som att han är lite annorlunda. Det var att, jag vet inte hur det här stämmer, att han ska ha bett om autografer
utav Kiss-gubbarna på sin första audition. för Det Kiss. stämmer. Ja, Det har stämmer. vi till och med bevis för. Du har klippt in det här på Ja. Hybris-podden. Ja. Ja, så att det är det som är lite roligt, att man gör en sån sak. Ja, men det var väl att om jag aldrig träffar er igen så har jag autografen. Ja, men det är det här att du är en bra trummis, men jag kanske inte kommer få det här jobbet, istället för att shit, jag får det här, och sen blir man nekad, det är en annan sak, men man hoppas att man ska få det i alla fall. Men ja, så kan det vara. Men jag har en annan fråga. När Bruce släpper sin bok, kommer han våga yppa någonting om det här? Det är ju rena spekulationer. Ja, Du menar om Erik Cars historia i bandet? Och... Ja, vad som hände. Kommer han våga öppna truten? Ja, inte för att vara elak mot Bruce, då ska han ju sätta på sig ett par väldigt obekväma skor och både kunna våga uttala sig om Mark St. John, uttala sig om Erik Carr och uttala sig om när han var sur när han fick kicken från Kiss. Det där är svårt det där. Jag vet inte fan om man klarar av det. Men Bruce Kulick är ju fortfarande så beroende av sina Kiss-relaterade gig. Så han har ju egentligen ingen möjlighet att kritisera Paul och Gene i alla fall. Precis. Men i övrigt kan han ju samtala om Eric Carr, men han kan ju inte gå in på någonting som kan upplevas som negativt av Paul och Gene, för då kan han ju helt plötsligt gå bankrutt. Han gör ju fortfarande Kiss-gig, så att den möjligheten har han inte. Nej. Och han är ju beroende, han ska ju till storma Vegas. Jo, men den dagen Gene och Paul sätter tofflorna i vädret då? Han är ju själv rätt så gammal också. Fast det är också ren spekulation. Ja. Självklart är det spekulationer, men det är spekulation, men då tror jag inte intresset finns kvar för någonting sånt här. Då är det ingen som bryr sig ändå. Vi är själva så gamla. Ja. Fan, är det där? Han gjorde ju en nyinspelning av Bett. Oh my god. Vad tyckte ni om det? Det var väl hans sångdebut då? I Kiss. Ja, på en Kiss. Ja, på en skiva. Har inte alla trummisar spelat in Beth? Ja, det vet jag inte. De påstod att han satt på samma stol som Peter Criss. När Peter Criss... 1976, ja. Precis. Nej, varför skulle han ha gjort det för? Och varför vi tar fram samma stol, du ska ha samma känsla. Varför påstår folk sådana här konstiga det vi vet i alla fall, det är att han ska ha bett Peter Criss om ursäkt att han gjorde den versionen. Ja. Men vems idé var den versionen? Paul. Garanterat Paul. Ja, det är det för att jävlas med... Ja. Nej, det tror jag inte, utan det var mera för att 1988 då var det liksom osminkade Kiss och Peter Criss som var inte med längre. Det var jag tror också. Ja, men vad är syftet att spela in Bett igen? Ja, men det är en samlingsplatta. För att man kan. Det är inte svårare än så. För att man kan. Ja. Jag tyckte ni att det var rätt då? Jag tror ju inte Paul Stanley grina om Peter Criss blev ledsen över det där i alla fall. Det har du nog rätt i, Tom. Han satt där, haha. Nej, det tror jag inte, utan det var väl liksom mera för att Peter Criss inte skulle få några pengar helt enkelt. Men den versionen har man ju aldrig spelat ändå sen. Nej. Inte radiostationer spelar inte den versionen. Nej, ingen. Nej. När jag gjorde sommarpodden här senast så för Magnus här, så skulle han skulle ha med den låten då, och så tog jag låt i mitt arkiv som jag har, och så satt jag där. Vad konstigt det låter det här. Och så började vad fan, det var ju fel version. Så det hade varit roligt om det hade kommit med förstås. Ja. Men hur reagerade ni själva när ni hörde den då? Inte särskilt mycket. Det var inget attraktivt och inget spännande, och det var mer blaha. Var inte den rätt så onödig egentligen för oss fans på det sättet? Egentligen så har det varit ett varför. Ja. Alltså jag tänkte liksom så här att okej, Eric Carr är ju trummisen i Kiss nu. Ja, varför inte? Ja, så kan man ju tänka, varför inte, men den hade ju absolut inget jävla syfte överhuvudtaget, den låten. Nej, det hade de inte. Med. För mig var det liksom att okej,
Ja, men Eric Carr är trummis i Kiss 88, så ja, varför inte? Det nästan samma var sätt. roligare. Det var roligare när man såg han sjunga live på den här Animalize Live Uncensored, Young and Wasted. Det tycker jag var lite coolt. Ja, det passade ju honom bättre. För att han var ju Mother Him, som de sa där. Kommer inte ens ihåg hur jag reagerar på den där Beth-historien faktiskt. Så, Men den var väl Men det säger ju jävligt lite grann att Ja. det var inte någon stor reaktion för det. nej. Ja. Nej. Peter Criss reagerade han ens en gång på det? Jag tror inte han gjorde det på något uttalande eller något sånt där. Han hade väl sagt, Eric Carr, sägs ju att Eric Carr hade ringt honom och Peter Criss hade sagt att ja, du är med i Kiss, gör vad du... Ja. Gör vad du vill, gör vad du vill ungefär. Ja, precis. Så att det är lite häftigt. Jaha, finns det några fler ämnen att gagga i om Eric Carr eller börjar vi närma slutet här nu? Börjar väl närma. Ja, men jag har ett par grejer. Eric Carr, jag vet inte om de har som i Sverige med lumpen. Men Eric Carr var ju i alla fall att han skulle göra militärtjänsten, och han hade tydligen misslyckats med flit bara för att slippa. Så han slapp göra någon typ av militärtjänst. Tillhör väl den generationen där det var fortfarande... Ja. Man kunde bli inkallad. Och sen har han tydligen 2 systrar. Loretta vet vi om, men han har tydligen en till som heter Sissi. Jaha, det visste inte jag. Sissi. Sissi, ja, okej. Ja. Och de här soloalbumen som kom 78. Kiss betalade för att Eric Carr skulle få en tavla. Och det är ju de här Rockology som kom. Med hans med att det ska se ut som ett solalbum. Jaha. Precis. Och Kiss betalade för detta, och Eric Carr fick en oljemålning på detta för att han skulle känna sig som en i bandet tydligen. Ja, men då har de ju försökt göra hela tiden att han ska vara en i bandet. Och så fick han en Porsche. Ja, absolut. Vad fick han? En och så fick Porsche. En Porsche. Men var inte det en sneak-Porsche han Ja. fick? Var det 924? Jag vet inte. Nej, 928 var det väl. 928, den är lite dyrare i alla fall. Ja, som var fel på jämt. Ja, Dildrift, det visste till och med jag. Ja, så har du spekulerat på en sån Porsche, Bernt? Nej, men grejen är att jag kommer ihåg från den här tiden, jag kommer ihåg Porschen och så kommer jag ihåg Peter Criss gamla MG som jag aldrig visste riktigt, var det hans eller var det bara någon som körde ut den? Han sitter med och kommer ur på smink. Nej, det var väl att han poserade med bara bilen, har jag för mig. Och så tänkte jag det, ja men det är kul med en Porsche liksom, men kostar inte den mycket pengar? Och det menar inte jag bilen utan driften. Ja, men det gör alla lyxbilar. Du måste ha råd att ha driften för dem och försäkringar och grejer. Men om vi sitter och säger, när tycker ni att han var bäst live? Alltid. Han var alltid. Nej, du ska ta en favorittid. När var han som bäst live? Det är svårt. Han var ju jämnbra, men... Ja. Men det finns väl år när ni tycker så här, shit vad bra han var då. Ja, jag tyckte han var bra direkt på den där Sydney-konserten från 80. Superbra. Ja, det är en klassiker. Men sen var ju jävligt bra på Animalize Live-konserten också. Var kanske lite mer aktiv. Så jag skulle nog säga där, och Animalize-turnén. Där har vi ett bra dokument och där är han ju klockren rakt igenom. Han var ju en viktig kugge för bandet då. Ja. Med det spelet han hade och kraften, och då tyckte man ju att han var den unga i bandet, men det är ju inte så stor skillnad. Sen kan man ju säga att 90, då hade han ju broderat ut sitt trumsolo, så att det var en häftig ingrediens i showen, så då hade han ju den biten också. Men då hade han ju det där dåliga hjälpljudet på virveltrumman som gjorde att det lät så skit allting. Jag tror jag skulle säga Animalize, men han var ju bra rakt igenom. Men som du säger, Animalize där, det är ju en grej som den videon har nog påverkat oss väldigt mycket helt och hållet. Den videon det är ett tajt band, och det kom vi ju fram till när vi satt och tittade på en live, att det är ett jävla tajt band som spelar där.
Absolut. Ja. Det är häftigt. Eller har Bernt någon annan? Ja, Creatures-turnén tyckte han var bra också alltså. Ja, men han var ju... Då var han ju så brutal. Hela bandet var ju så jävla brutalt, tycker jag. Men Det är synd att det inte funkade i Europa det där. Men om det nu är så att han har den här, som jag tycker, väldigt jämna kvaliteten genom åren, då finns det liksom ingen anledning till att sitta och hitta på och säga, ja men Creatures, då var han extra bra. Eller någonting sånt. Ja, men man brukar ha så här, någonting som man så här, går igång på lite. Ja, Men jag tänkte Animalize hela hans jämfört med karriär. Creatures. Ja, men Animalize, då får han ju sjunga en låt och så har han ju... Alltså han har ju tagit några steg på stegen så att säga. Men då är frågan om 90, men jag tycker inte riktigt... Där har man ju inte sett något dokument som det låter riktigt lika bra. Han sjunger ju Black Diamond där till exempel också. Så att, ja men jag tycker Bernt är inne på någonting där. Alltså, han var ju bra genom hela. Han var jämn, men då behövde han ju inte vara så jävla osäker när vi inte hittade riktigt några Det är personlighet. favoriter. Ja, det är personligheten som gör att han var osäker. Lite synd egentligen. Ja. Tänk om han hade varit lite mer självsäker. Ja, lite mer avslappnad. Ja, lite mer attityd. Men då kanske han inte hade kommit ner och hälsat på fansen och varit så trevlig med alla nobody som man träffar. Han behandlade alla likadant, för att det var väl också en del i det här att bekräftelsegrejen. Så att det var ju en positiv sida av det. Jo, det var en snäll kille i grunden. Det finns ju den här klassiska intervjun när han håller på att stoppa sacchariner i kaffet. Den är fin. Night Flight. Ja, Night Flight. Han drar ut kabeln till mikrofonen också. Ja, håller på att dumma sig och sånt här skojar. Och hade han inte någon ögoninfektion då? Eller vad det var? Eller var det på... Nej, det var 83. Nej, det var 83. 83 han hade ögoninfektion. Okay. Den var jättenära att ställas in, den konserten. Ja. Vilken av dem? Stockholm. Det är därför han har glasögon på alla bilderna, för han har ju värsta ögoninflammationen i Stockholm. Jag träffade honom i Helsingfors och där var det samma solglasögon. Men då hängde den kvar ett tag då. Jag vet inte vad de gjorde, men en annan sak som jag vet inte hur många som vet om det här, men när Peter Criss dotter Jenny Lee döptes den 20 september 81, så var Eric Carr på det dopet. Jaha. Jag har bilder på det. Ja, jag har bilder på det. Det var du snabb att säga. Men jag såg så tveksamma jag såg ut. Bernt direkt på källa på det. Jag såg att han var på gång. Jag har bilderna därifrån. Nej, men jag tänkte väldigt enkelt. Ja, men det var väl fint av dig att du sa det. Tack ska du ha, Roger. Han litar inte på dig, Bernt. Han trodde direkt att du skulle ifrågasätta någonting här. Nej, de sålde det på det här backstage auction här för några år sedan. Okay. Massa bilder, för det är Ace och Eric som är där tror jag. Och sen är det Bill Coyne och Chris Lent. Jag tror inte Gino Paul är där faktiskt. Ace har ju skägg och skit i varje fall. Men Eric Carr har ju någon typ militär jumpsuit på sig. Ja, han hade ju sån där. Vilken jävla turné var han hade den där jävla skiten Crazy på? Nights hade han ju en sån där jumpsuit. Var det på Crazy Nights? Militär, Fy fan, uff. Vad ful den var. Så att jag sparade faktiskt alla de där bilderna för de var lite roliga att se. Du köpte dem och så har du sparat dem? Eller har du inte? Nej, han har tagit de digitala från sidan bara. Ja, det är väl klart. Det är han också, vad heter han då? Polan till Ace på 70-talet i början. Bobby, nej vad hette han? Han som skrev böckerna Kiss and Tell sen. Ja, det är han som var med i ett annat band. Gordon Gebbert eller vad han Ja, han är med där också. Jag tror Suit är med också. Och sen är det han Gordon stack väl rätt så fina knivar i ryggen på Ace. Ja, det var inga roliga knivar. Nej. Men på de här bilderna så ser man ingen Gene eller Paul i varje fall, så de var nog inte där. Men det är lite latch att Eric Carr är där. Ja, det var ju faktiskt intressant. Eller så kom... Ett år efter liksom han Eller så kom de en kvart senare, det vet du inte. Nej, det vet vi inte. Nu kom skeptisk Bernt här igen. Ja, de är inte med på bilderna i varje fall. Nej, men Bernt, han är väldigt skeptisk hela tiden. Men de kom nog en kvart senare, tror ni inte det? Ja, okej, de kom en kvart senare. Jaha, finns det några fler trådar? Har vi tömt ut oss nu och är vi klara? Ja, för idag.
Det låter som vi blir klara för att ni är tystare och tystare här. Ska vi stänga? Jag har fortfarande inte fått svar på min fråga om smurfarna. Vad var det då? Ja, men det fanns inga han har tecknat Rockheads. Ja, men tror du att AI ljuger om smurfarna? Ja, det kan ju du ta med dig till partikongressen och så reder ni ut det där. Ljuger AI? Ja, AI den ljuger. Om vi människor kan ljuga så kan väl AI lära sig också att ljuga i sådana fall. Det är väl inget konstigt. Så kan det vara. Men då vet vet vi verkligen att han inte tecknade smurfar? Ja, det vet vi till. Annars hade han sagt i någon intervju, jag har tecknat smurfarna. För det är ju en rätt så stor grej, de som vet. Jag vet. Ja. Så att han gjorde Rockheads och det vart väl ingen... Han hade ju stora planer där, men det vart väl ingen riktig succé. Det var väl ingen som tände på det riktigt. Det var inte så jävla bra. Men man hade ju idéer. Det var ju skisser. Nej, du är skeptisk där fortfarande. Vem pratar du med nu? Med Daniel. Du ser väl att han sitter och skakar på huvudet och gnäller om Rockheads hela tiden. Det gjorde han när vi pratade om Erik Cars Rock. Då var ju Rockheads uppe där, för det var någon temalåt till den. Ja. Och då var han ju skeptisk också. Nej, det där var inga bra tecknat och sånt där. Men ska vi avsluta podden och vad kom vi fram till? Att han var en hyvens kille, en jävla bra trummis. Taskigt självförtroende. Och längre än 3 äpplen. Lite dåligt självförtroende. Vi saknar honom. Vi minns honom med glädje ändå. Det han gjorde och alltihopa. Och man får tända ett ljus varenda gång det kommer upp att det är årsdagen för döden i alla fall. 24 november. 24 november, att man får minnas honom. För han gjorde ju mycket för bandet och han var ju viktig när han kom. För att bandet skulle få energi och det fick de ju det. Det vi kan ta upp här i avslut. Han har ju alltid varit en bra polare med Ace på något sätt. Han och Ace skulle ha hittat connection och det samma är ju med Ace och Erik Singer att de hittade en connection. Ace verkar gilla trummisar. Men den enda trummis han har svikit, det var Peter Criss. Annars tror jag, vem ska man helst bli kompis med om man hamnar i det där bandet? Gene, Paul eller den tredje? Det skulle ju alltid bli den tredje. För Gene och Paul är ju bara business. Ingen lek, bara jobba. Ja. Men det är därför de har lyckats så bra. Ja, det är därför de har lyckats. Vi minns i alla fall Erik Carr, var det, inte Erik Singer. Erik Carr med glädje. Och saknar honom i alla fall. Så att där tackar vi oss och så tar vi in ett häftigt trumsolo här nu då. Med syntrummor. 12 minuter långt. Från Tokyo 88. Tokyo 88. Ja, då blir det Tokyo 88. Så tackar vi för 12 minuter långt måste det vara, minst. För det var så långa trumsolorna var på den här tiden. Mycket och länge. Har du haft tidtagarur med det då, eller? Jag var ju i Tokyo, i min fantasi, och kollade. Ja, det var det jag tänkte. När fan var du i Tokyo? Ja. Har det så bra nu. Ja. Och Bernt var i Tokyo när han var i garderoben. Det säger ju allt det där. Den där garderoben var mycket snuff. Vad har du gjort där inne egentligen? Har det så bra i alla fall. Det vill du inte veta. Hej på dig. Nej, det vill vi inte. Bra. Eric Carr on the drums.